Ja, Min sann, min sann min san. Det är fredag. Och det är fantastiskt fint med utvecklingen. Mm. Det måste man säga faktiskt. Och, och det är väldigt mycket saker som går samman. Det är väldigt mycket saker som är uppenbart skapade för att ge en optisk bild av att det här är ju inte klokt helt enkelt. Nej, riktigt konstigt är det faktiskt. Mm. Det verkar som att tidningsdrakarna, åtminstone de två stora dagstidningarna som finns, inte kvällstidningarna som dagstidningarna, mm, de verkar på något vis koordinerade. Faktiskt. Och till och med ja, Sundsvalls tidning, men det får man nästan se som oundvikligt med avseende på ja, det psykosociala klimatet kanske, eller det moraliska karaktärsmässiga klimatet där befolkningen kanske man ska se det som. Det kan ju vara så, det kan ju vara så. Ja. Som sagt, och vi skriver väl den 27 i tionde 2023 och det är dags för ett fredagsljus. Så, så är det. Och Conny är seg som kuken som han själv sa. Ja. <laughs> ja, jaha. Ja, det är så när man ligger uppe på nätterna och fähökar för hårt eller vad du har gjort. Ja. Jag har tatuerat vad jag yes. har gjort. Plus att jag skötte det här med blogg och skit. Och sådana dagar blir fan. långa. Ja. Jaha och eh, vad händer i världen egentligen? Vad tycker du är det viktigaste som har hänt sista dygnet? Vad som händer i världen? Mer av samma händer. Mer av exponering. Ja lite grann så där. Det viktigaste och. som har hänt var att de fick en talman. Jo men det var viktigt. Det var väl hyfsat viktigt att de fick en talman. Ja, var det något speciellt med det. då? Det vore säkert, men som jag, sa, jag hade inte tid igår att kolla in allt så mycket. Men... Nä, men då kan jag fylla i att i uh, Han var en av de som startade de här uh, kampanjerna om att det hade för sig gått valfusk i uh, USA 2020. Det, är en av dem. Alltså, han är... det var han det... alltså? Ja, det, det var jävla oväntat. Ja, dessutom <laughs> så, så anser han att det här med klimatet är... Vi har ett klimat och man kan inte förneka det och då kan man inte vara klimatförnekare. Nä, om man det, så det, så... det har jag sagt någon gång förut. Då, för att man... <laughs> ja. <laughs> det man ja, moten liksom. ja de brukar vara lite sådär ibland. Mm, det går lite sådär med alla ord nästan snart. Det verkar jättekonstigt. Det verkar som någon man manipulerar det med uppsåt nästan. Alltså. Utan ja. att man får det, intryck, att... det verkar ju precis som att man har satt dit den här jöken nu, den här liraren. Han hade något konstigt svenskt namn nästan också va? Ja, Jonsson. Mm. Såg, det, det är Så mycket såg jag igår i alla fall att svensk media fick skriva att han stod väldigt nära Trump. Ja, han gjorde ju det alltså. Och Donald Trump han lovordar ju det här och det verkar ju precis som att Donald Trump har planlagt det där från början och det här utspelet med Jim Jordan, det var verkligen ett utspel. Det verkar vara den där som skulle vara på plats här nu. Mm. Faktiskt. Och han var en av de riktiga såna här maga förgrundsfigurerna dessutom. Ja, och du vet, de har spelat ut det där kortet med vapnen nu. Det var ju lite speciellt. Han hette Card den där. Och det var ju en, en psykpatient. Och, och... Jo, han som sköt alltså den här massskjutningen. Ja det var en massskjutning ja, det såg jag. På. Ja just det. Och, och den här masskytten då. Mm. Ja det är en psykpatient alltså. Och, och då visade det sig där att MK Ultra då. då du mm. vet det där projektet? Ja. Ja. De har någon... Några apparater förstår du, som man kan... Man korsar... Ja, så säger elektromagnetiska strålningen eller ljudvågorna då. Man höjer amplituden på det så det går inte att höra. Och när de här då interfererar med varandra så blir det en bärvåg. Och i den bärvågen kan man alltså skicka ljud i den. Man kan skicka musik eller så men man kan också skicka röster som hörs i huvudet på folk. Mm. Och, och då har jag hört ett exempel där på typ en hel skolklass och någon professor som visade där att hur han kunde prata in i huvudet på folk. Och de här ungarna var helt förtjusta och jag tycker det var jätteroligt. Jag kan tänka mig att jag säger ju inte att Mihailo Mihajlovic var sån alltså. Och, och att den här tekniken kanske var lite gammal, men, men ändå alltså. Men det väcker ju en del ändå, in då, ja. intressanta tankar. Man kan ju säga att det där ultramemo-ultra -ultra projektet har ändå pågått ett år. Ja, men det är väl så va? Ja, det är så. Jag tror det. Och... Men finns det någon stackare som inte känner till det här så alltså bara ut på Google och läs. Ja faktiskt. Kamala Harris gick ju ut och sa att Australien har tagit bort alla vapen var det väl inte kanske men många vapen i alla fall från befolkningen. Det är en modell som man ska följa. Men där har vi då som jag påtalade för någon igår att den skillnaden, den amerikanska konstitutionen den är ju lite annorlunda. Det är ju som som en Ja, så säga ett kontrakt mellan befolkningen och de folkvalda. Där ja, det är det första jag har sett det är ett sånt socialt kontrakt i hela mitt liv. Det svenska ja. jag har jag aldrig sett det Nej, precis. Vi, vi har ju bara ett samhällskontrakt lite sådär... Ja, a, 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 abstrakt, imaginärt, jag vet inte. Ja, ja det är ett fluffigt bygge. Ja, det är det då. Det måste man säga. Ja. Det måste man. Och, men det här innebär ju då att de har ju, de är ju födda med en massa rättigheter amerikanerna, I det här och de går inte att förhandla bort på det sättet. Nej, i... de, de har det på papper ju. Ja. Vi andra har inte det. Nej, det är lite skillnad där alltså. Faktiskt. Och det, kan man... Man, man kan ju säga att det är ju fan att det ska behöva så på papper. Men... Ja, alltså det, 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 det så. Ja, men det kanske är lika bra också för man vet ju inte. När egennyttan smyger sig in i salongen. Det vet man ju aldrig Nä. riktigt. Nä. Och den har ju, har ju en tendens att låta bli att tala om det. Mm -hmm. <laughs> den kommer sällan med fuker och peter och fanfarer och papphattar. Och... Nej, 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 nej. Inte, hu inte hurra, skjuta och blås liksom. Om den gör det så är det bara för att dölja så. Ja, ja, precis. Alltså. Exakt. Puker, Ja, det där är ju, är ju jättemärkligt. Vi har ju pratat om det här med de här. Vilka är det egentligen som är här? De här migranterna? Är det liksom bara migranter och stackars kvinnor och barn då som flyr de här orosärdarna och, och det verkar ju inte som det. Är alltså, Det verkar ju vara en annan kategori, alltså. Mm, eller hur? Det är, liksom, det är mera den typen som är i vapen för ålder, helt enkelt. Mm, av manligt kön. Mm. Ja, och Det gäller ju inte bara i Sverige, det gäller hela Europa och USA. Ja, inte minst kanske i USA. Men kanske är det meningen att man ska göra ett exempel av det? Det duger ju inte liksom ja, riktigt. Alltså... Ja men igen, om det är planen från djupa staten att göra så där, hur ska du motverka det? Ja men låt det spelas ut och så har du koll på dem och sen när det är dags att runda upp dem så gör du det. Mm. det är ungefär, problem, ungefär ja. är ja. ja. grova drag så. så man, är det ju så. Det, det, det ja. får ju bli strategin alltså. Ja men för, för, om man ska se det på hela taget kan man se som, man, man, som vi sa nyss här med egennyttan. Ja det kommer ju sällan eller mer sällan i alla fall med, med ja, hurra, skjut och blås liksom. Och, och det är väl och kanske... Är alla, alla dessa migranter som kommer in här, vad får de? En telefon? Ja. Oops. Mm. <laughs> Fan vad svårt att hålla koll på någon här. Ja, ungefär så ja. Mm. Och igen, då är vi tillbaka mm. igen. Då är det bara frågan om syftet bakom de som håller koll på. Dem. Mm. Och det här var ju man... då, kan man säga då det kort som man hade kvar då när man skulle då så att säga sätta igång det här och ja, plocka av befolkningen vapen. För då, det hade ju varit så här med den här masskjutningen naturligtvis att de folk hade haft vapen på sig på gatorna när den här dök upp. Då, då hade det ju tagit slut på en gång. Alltså då hade det blivit någon skjuter. Så, och de, om, om då, hade då. De, då hade de skjutit honom liksom. Punkt slut, Ja det är liksom. ju inte skitsvårt att förstå ja. att kriminella människor skiter i vapenlagar. Och dagliga Men... människor utan vapen är försvarslösa mot andra. Ja. Det, det, alltså det här är fan inte görsvårt. Och jag är ingen vapenentusiast på något jävla sätt. Men Nej. det är som det är. Ja. Ja, faktiskt. Och faktiskt. ja. Och, och man säger ju då naturligtvis att det är ju inga sådana här terrorister eller milismänniskor eller ja. Extremistiska, religiösa eller sådär, Det är inte sådana som kommer. Så sagt, utan det kommer ju sällan i synlig form. Äh, äh. Det där är konstigt alltså. Det det konstigt. Och, och Donald Trump han anför att det kommer hända något inom USA. Det, det, det är nog inte orimligt. Men samtidigt är det inte heller rimligt att tro att man inte har vidtagit mått och steg för det. Det har man gjort Nej, alltså. Ja, det ja. så vi, får, vi får bara säga att har de inte gjort det så är vi rukta, va? Ja, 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 men det kommer att visas här nu alldeles strax. Det kommer att visas. Ja. Naturligtvis. Mm. Och ja, i Mellanöstern är det ju väldigt, väldigt rörigt just nu alltså. Mm. Och det har pågått i... Ja, ja, precis så är det alltså. Och ja, det måste vara så. Har man sått draksådd nere, odlat konflikter. så Det har man. Det har man. Då har ja, de liksom satt sig ganska hårt alltså. Och, och det får man inte bort hur som helst alltså. Nej. Nej, det är ju så alltså. Det är så ja. Det, den, mm. ja, det krävs smärta arbete för att etablera vara med. Etableras för så, så länge. Har du cancer så man gånger är det operation. Ja. Och, och då kan man väl säga så här att de här ja, NGOerna och Open Society och så där. De, de mm. verkar ju ha rekryterat ganska så ja, noga. Alltså bland människor som är beredda att begå eh, olika handlingar som ja, man måste klassificera som moraliskt tvivelaktiga helt enkelt. Mm. Och, och det verkar ju vara liksom en ledande... Och så måste det ju vara. Ja, mm. faktiskt alltså. De här kommer alltså försöka sätta fyr på det ena och det andra. Va? Och ja. Vet man inte om det då, från de som motverkar den djupa staten, den sidan? Jo, det gör man. Det har man vetat hela tiden. Man måste spela ut det här, man måste skapa optiken. Det här, här handlar om folkbildning. Det är bara så, alltihopa bygger ja, och... på... Mm. Ja, och det, och det måste spelas ut, inte minst för att se om de har missat någon. De kan aldrig veta de, om de har koll på anledningarna. Äh, så också. är det. Mm. Så är det Så är det definitivt. Det är lite samma modus operandi hela tiden, alltså. De i den här valk, valkampanjen och, och de här eh, ja, åtalen som ligger på Donald Trump då och där han blir tvungen att bevisa att han är oskyldig genom att bevisa att någon annan är skyldig. Mm. Vi har ju fått, ett, vi fick ett exempel på det i Sverige också. I går alltså. Okay. Ja. Och ja, vad ska man säga. Det man anförde som skäl i tingsrätten tog tingsrätten ingen hänsyn till överhuvudtaget. Men, men eftersom Sundsvalls kommun som är Föremålet... målet. Nej men du, vi kommer till det alltså. Så vi kan... Okay. Vi, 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 vi kör köper det strax alltså. Ja. Och som sagt den här skytten igår han blev naturligtvis ihjälskjuten då alltså. Mm. I USA då? Ja. Mm. ja. Sådär alltså. Och USA kommer nog försöka göra som Kanada har gjort och konfiskera alla vapen. Med... Ja. För ja, en typ jag. av vapen. Ja, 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 ja visst alltså. Mm. Men amerikanska åklagare och, och, och befolkningen i, i till stora delar är ju faktiskt ganska negativt inställda till de här dumheterna. Liksom. De har på något ja. vis förstått att korruptionen har nått så djupt in i samhällskroppen. Eller kanske man ska säga spritt sig så långt ner i samhällskroppen kanske snarare. Mm. Så där alltså. Och som sagt, nu är det rätt folk på rätt plats i form av en ny talman också. Mm. Mm. Nu är det inte så roligt kanske för och han var ju snabb då och föreslog att man skulle skilja på de här bidragen. Då. Ett, ett bidrag gå, ska, som ska gå till Israel ska ju gå till Israel och ett bidrag som inte ska gå till Ukraina ska inte gå till Ukraina. Ja, vet så mm. Jo, nej, men han vet nog vad han är där för. Det, det verkar som det är, alltså. Ja, ja. Det och, och, och någon krigsförklaring är ju alltså inte aktuell då, varken i kongress eller senat. Mm. Så, så, så det går inte alltså. det verkar djupt ja. sikt för tillfället. Mm. <laughs> ja, det verkar svårt nu alltså. Mm. Och ja, det var att säga egentligen i stort. Man kan säga tack till början börja dagen med också, innan vi, innan vi svävar iväg allt för långt. Alltså, vi kan säga ett fantastiskt, hjärtligt, enormt från djupet av våra hjärtan. Tack för mm. Allt ni gör alltså. Tack för att ni går på swish och patreon. Tack för att ni fördjupar er på och Tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Ni märker själva helt otvivelaktigt vad, och det, ja, det går ju som det ska helt enkelt. Du rullar lite ut, det, det är så tydligt nu så det går inte att missa helt enkelt. Och det är klart att det är många som tycker att det är lite tråkigt. Som hellre hade önskat, önskat då att det här inte hade hänt. Liksom. Ja, men vi är jävligt många som tycker att det här är jävligt bra också. Ja, vi är, är, är jävligt många. Vi blir fler och fler. Vi blir fler och fler. Och, och, och vi har en enorm krets runt om oss. Som fortfarande är med i det tysta och som faktiskt förstår en hel del också. Men som på grund av olika skäl. Ja, familjeförsörjning och så vidare. Så där. för, för det, det är så här alltså att de människor som, om man säger så, har den kraften och så vidare, och, och förmågan. Ja, då smäller det direkt alltså. Då, då tar man ekonomin av dem, det gör man alltid. Det är liksom de som är någonting att ha, på det viset. De blir av med ekonomin. eller så Ska man då? Så... Ja de, de som är något att ha men inte gör som staten tycker att de ska. Mm. De blir av med ekonomin i det första. Ja. Givetvis. Ja. Är... Ja, ja. kan vi säga så. Hade jag varit på, på statens sida så är det så jag hade gjort. Ja det är självklart. Ja, ja, ja just det. Ja. Absolut. Och, och ja det, det är ju så liksom att då, då plockar de av med allt och de har ju, drar sig inte för Ja, nu ska jag inte säga det med med om en gång till. Alltså, det är ju inte den enda grejen. Det är hur många som helst sådana dumheter. Alltså. Men, men, och det är ju övertydligt naturligtvis ja, också. Alltså. Men, men nettoeffekterna kan man ju säga när... Och det är ju 15 år sedan de nöp det här. Och jag vet inte, jag skulle vara inne, jag gick in på bank, handelsbankerna. Ja, det kan det vara rörelse om då. Något år sedan eller så jag skulle, sonen skulle ha någonting och jag var tvungen att skriva på något papper där. Och jag frågade så här att jag, men jag finns ju i väl era system antar jag sådär. Frågade jag då sådär för något konto det har jag ju inte någonstans liksom för det, det är ju inte så aktuellt om man säger så. Nej, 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 du finns i alla bankers papper och sådär. Alla hittar dig direkt. Ja, ja. okej. Okay. <laughs> Utan några konton alltså. Vad ah. trevligt. <laughs> det var liksom ingen stor överraskning i och för sig då. Alltså. Nej, äh, det, var. Äh, äh. det var lite speciellt alltså. Mm. Ja. Ja. Det är speciellt som fan ur många perspektiv just nu alltså. Mm. Och jag vet inte egentligen. Det här med Hunter Biden har vi sagt att intellektuellt dött. va? Och, och, och så det, det kan vi säga att vi låter vara. Men det här med pedofilgrejen kommer tillbaka här i anledning av den här polisen som blev dömd Ni Vilken dag var det då? Var det igår det? Nej det var i förrgången. jag vet inte. Var det på kvällen? En pensionerad ja. snute som tar ja, ja Ja visst alltså. Och han var naturligtvis pedofilutredare såklart. Var. Ja, och han dömdes såklart i Sundsvalls tingsrätt. Så var det också. Mm. Men det kommer tillbaka till det också här snart. Så det... jag kommer att, Vi... nästa, nästa Jag har kommit ihåg några bilder han hade med nästan fyra dygns film. Ja. Han filmat det. ja. Och, och det här med att, är det, är det ens möjligt liksom att det där sker utan att det finns fler poliser som vet om det här. Nej, det, gör de. nej, det är det inte. Äh. Det och speciellt, som har jävligt ja. klart för så att det är det inte. Nej, det verkar ju på något vis som att i Sundsvallsområdet alltså, verkar ju liksom hela, jag på att säga hela den offentliga sektorn verkar ju vara lite speciell alltså. Jag misstänker ju att det är, inte bara det men det verkar som att man fokuserar på det. För något sätt. Och av inte någon anledning. Sundsvall är ja. vad det är för Sverige som, ja, som helhet. Ja som industrin av om inte annat. Ja, visst, för, för det är trots allt, det finns en E14, det finns en E4, det finns en järnväg, Sundsvall, det finns en Atlantbyber. Sundsvall, ja. Sundsvall är hyfsat centralt i Sveriges moderna historia. Så ja det ligger liksom i mitten också på något vis. Ja, Sveriges, det det Sveriges mittpunkt ligger ungefär tre och en halv mil. Däremot har du aldrig blivit så officiellt belyst i svensk historia. Som det... Nej, nej, undrar vad det beror på. Konstigt. Ja, jag vet inte. Ja, det är konstigt. ja. konstigt alltså. Mm. Konstigt det där med, med skjutningen också. Inte utan ens den ensamme mördaren liksom. I USA är det nu Ja, jag tänkte, det finns ju fler ensamma mördare. Ja, ja. Det är lite ett genomgående tema, speciellt när politiska personer då Då är det alltid en ensam mm. Mm. Ja. Sen gärna dör det är ganska snabbt unga mm. också. Ja. Det där är väldigt, väldigt konstigt. Alltså. Ja, de här ljuden, ja... Mm. Och Det är som sagt det är jättehög amplitud på de här. Alltså. Man höjer alltså våghöjden alltså, istället. Mm, nej, det där är ja, mycket speciellt just nu. alltså. Men Jag, jag, alltså, jag, jag har ändå scrollat igenom din tidslinje idag. Jag har inte sett något inlägg om några amplituder. Nej, det, det finns inte där. Alltså. Nej, okay. nej. Ja, du, har inte, du ser inte så mycket om den kaukasiska rasen heller. Och, och, och det där är ju ett jävla... Det jag, jag Ja, jag la upp det där så jag skrev bara in det där för jag mm. hade det i en chatt där som du kanske också såg. Så, mm. men, men det kan ju du berätta om det där med att i passen, alltså i mm. många, många eller människors pass. Alltså, så, och många så Många länders pass alltså. Och då står det till exempel den här kaukasiska rasen. Ja, just. Det inte det När ja, alltså ja, jag var i sjöss var i USA så får du ju landgångspass mm. Och där står ju rasen angiven då. Ja, ja, jag var ju tvungen att... De godkände inte när jag försökte med negro om de har skamledning. Det är ju konstigt att du just försökte det. med det. Jag, jag är ju väldigt förvånad. Men jag, är, jag var hyfsat färgad redan då. Så, nej, jag tror jag inte det var det. Det var då du hade permanentat. Där har vi det. Nej, för helvete. Det var, det, det var mycket mycket tidigare. Nej, det var den senaste båten den Jaha. sista båten, ska jag så här, i. Uh. Det säga. vi sa Immigration, kom ombord och vi skulle upp hämta landgångspassen. Och oh. Oh. <skratt> <skratt> du kom på den geniala idén att skriva neger. Jag, jag fick ner. till slut i alla fall efter att skepparen inventerade och så att nej men det är en bra pojke i han passet. <laughs> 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 nej jag kan säga att immigrantofficeren han såg hyfsat skeptisk ut. Bara ja ja ja, ja. ja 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 ja. Så, ja. På, på X22 säger de så här nu i morse. Eller ja, när jag hörde på hör, det i morse faktiskt. Så här, att ja, det inte Tedros, så. det här är konstigt. Tedros, WHOs ledare, som ja. inte utbildar läkare, han är ju biokemist alltså, nä, inte läkare. Alltså, mm. utan, och, utan terrorist och eftersökt för mord i sitt hemland Etiopien. Ja, han säger ett uttal. Folkmord till och med, tror jag. Va? Jaha, sådär, det var ju bara mord. Det vet inte jag. Jag, alltså. ord, ja. men jag vet att han... Ja. ja. Och det är inte bra med all desinformation och missinformation som spreds angående covid covidvaccinet. Och han är ju ändå liksom utbildad på inte mindre än Umeå universitet. Tänk, alltså. Ja, det kunde väl ingen ha räknat ut. då? Nej, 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 nej. nej. Ja, alltså det är ju fan, alltså. Konstigt, alltså. Märkligt. Verkar som det verkar inriktat. Någonstans. Ska det här någonstans, tror du? Vad sa du nu? Ska allt det här någonstans? Det är väl redan någonstans, eller? Tycker... Ja, ja, det är väl det. va? Jag tror det. jag tror det. Ja, jag tror det jag, ja, vi, vi, vi kan nästan vara lite så där ja. vissa de vi säger. Och, och... Mm. Och tala om det här med, med banker och konton och sånt där då. då. Alltså, inför statliga bankkonton för alla svenskar. Ja, kan det vara något? Och, och Riksbanken har ju dåligt med likviditet de också. De har sålt 80 miljoner på den Ja, precis. Alltså, de gör ju det. Ja. Men då, vi kommer tillbaka till det också. Då har de inrättat en likviditetsfacilitet i, då, för att vara lite schysst mot bankerna. som behöver likviditetsförstärkningar nu, alltså för de har gjort eh, historiskt höga vinster. Men vänta här nu, hur kan det hänga ihop? <laughs> Verkar inte det lite bakvänt? kanske har jag missförstått Hyfstat, det? Jävla bok, ja. Hur fan De gör större, större som gör? vinster än någon gång i historien, alltså. Mm. Oh, lite, ja, då får man ju vara glad att de inte har gått bättre. då i så fall och, och jag antar att själva finansieringen för det här och för riksmarken, det kommer av... Någon ska ju betala räntan på de skulderna också då för det är det som är betalningsmedel i de här sammanhangen. Mm. Mm. Fan vad konstigt det blir det här då. Ja. ja, alltså jag får mer och mer intrycker av att de tänker köra den här ekonomiska kraschen i slow motion otydligt så alla kan se. Ja faktiskt, det verkar vara ett pedagogiskt, ja. insiktsfullt grepp som de har tagit ja. på det alltså. Ja. För man kan säga, de gånger som djupa staten har krossat skiten och då går det fort som fan för att folk inte ska hinna sig och förstå. Mm. Den här gången kommer det gå långsamt och tydligt men ja, fortfarande alldeles mm. för fort för, för, för många jag kommer att tycka mm. och, eh, Annika Likama här, Anette Likama förlåt. Hon eh, ja, säger att det ska komma en utbetalningsmyndighet första januari 24. Det har jag hört faktiskt. Och, Ja... Konstigt, alltså. Mm... Och, och, det är klart att många tycker att vi ska backa upp valutan med guld. Och, äh, ännu så länge ska jag inte hugga emot. utan fine. liksom så att Man får lagra pengar i guld. Om man om helt... men, men, men själva, så att säga äh, effektiviteten i guld som betalningsmedel... ja äh. Sådär, Även alltså. guld får ju sitt värde på grund av brist. Vi ska nog inte ha brist som grund för värdesättning eller prissättning. Nej, det, inte det verkar inte så då. bra alltså. Ja, det är ja, konstigt. Men, det, det är väldigt svårt att få in annat än man stoppa mm. ut. Och stoppar stoppa in brist mm. så vad fan får man ut? i andra änden då? Mm. Det verkar konstigt. Ja. Och det bullrar, och, eller det gör det inte alls. Det, men det, susar liksom på ett konstigt vis eh, om en del saker. och det är mycket roll i en grej. men det grejen Tror du att det kan vara så att det är en riggad pryl alltihopa? För han hade ju liksom insikt i underrättelsetjänsterna både i Eulex och i Nato och en massa såna här grejer. och att Hans uppgift kanske var egentligen att, att städa korruption. Visserligen stod det att det var hans uppgift, men det kanske var det på riktigt. Alltså. Ja, du oh. tänker så ja. Aha, <laughs> just det var sant Ja, precis. Det kan, <laughs> ja, kan, kan det, du, det kan ha varit så att ja, det, det, det gällde kanske även NATO? Mm. Nu har jag bara lyssnat på två avsnitt med, med, med den här spionkåken. Mm. Jo, men det här var ju mm. konstigt det här med att förvara sådana saker i sitt tjänstekassaskåp på tjänsterummet. Om man, I dagens och... digitala värld, ja. Ja, inte bara det. Om man nu ska utreda den här myndigheten som man själv är inom ramen för och, och de här andra myndigheterna som man samverkar med. Är, är det jättebra och, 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 och är det svårt att räkna ut vad som skulle hända då i de här sammanhangen? Jag jag. Om man förvarar alla hemliga handlingarna i sitt eget kassaskåp menar jag. Mm. Det kan man vara helt säker på, det var väl det dummaste. Där fanns det nog mest kopior av en känsla av. Ja, det är lätt att få den här mm. känslan. Ja. Jag, jag får nästan känslan av att det var nog fan Det fanns Jägerskåp dessutom. Ja, ja, ja nu när du säger det. Nu när du säger det. Det är lite Charles-Ingvar. Det är, är Charles-Ingvar det, alltså. <laughs> det är det fan. Men i så fall. sagt så var, ja, det är vad jävla... Och sen gjorde hon upp då. Maria. Äh, ja, den adv Engelska advokaten. Här. Ja. Sen gör hon upp med, med engelska staten 22. Ja. Mm. Och, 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 och De förnekar allting och, och så vidare och så vidare. men betalar den 4 miljoner kronor ändå. De pyntar 4 miljoner spänn och erkänner inget ansvar. Okay. Äh, äh. Det ser ut som ni faktiskt har något slags ansvar. <laughs> <Ja, men> lite, <laughs> så, lite så kanske. Ja. Ja. Men, men jag tror Tror det kan vara så att äh, Rolinsson hade faktiskt en jävla massa dokumentation? Och den här dokumentationen, vet du vad jag tror? Jag tror den finns i Maralago bland annat. Det är inte helt omöjligt. Nej, han har ju sån här säk säkra rum alltså. Ja, och, och det måste väl ändå vara så att den amerikanske presidenten på något vis har ett intresse av att veta om det pågår korruption inom NATO, där den amerikanska befolkningen är den största finansiären. Jag tror att det känns som att det ligger lite i, i, i linje med tjänstens inriktning att hålla reda på sånt. Definitivt. Ja, faktiskt. Vi hör ju inte så mycket om det här med NATO-korruptionen annars. Nej, det är... mm. har man inte hört så himla man, man skulle kunna säga så här att om det är så att den här korruptionen, i EU finns den, det har, det har ju redan den här domaren då, som, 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 som tog då mellan två och trehundratusen euro i betalning för att ta och fria från mord liksom. Han hade liksom ja, en tariff. Alltså, de, de tog, tog de ett... Ja, då var det inte per år de tog den summan? För den här som skulle sitta? Och ja skitsamma. Ja eller sånt där va? Ja. de pyntade sig, alltså, friade dumma. Ja. Och ja. Du var det var en tariff alltså. Och grejer. Ja, det var. ja. Så mycket kostade ett mord och för varje år som du fick sitta mm. så, men det kostade ja. så mycket för sitta. Ja. Och, och den, rätt så, den rätt så kryssade förklaringen är naturligtvis att de hade så stora släkter de här människorna och klaner så då... Ja de kunde pröjsa det. Jaha. Det var inte så att någon annan kom in och pröjsade den som liksom var med i En annan klan? Ja en annan klan. <laughs> så skulle det kunna ha Ja men det skulle kunna vara varit det. Ja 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 det behöver inte vara men det skulle det kunna Nej Nej äh, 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 faktiskt. Det, där, det är ju lite speciellt det där måste jag säga. Och, ja hyfsat då, Ja. Och nu vet du vad så har polisen gjort ett gripande, på tal om kaukasiska rasen, då, i Kaukasus alltså, men, av en svensk genkriminell i Serbien. Gripandet ska ha gjorts i samarbete med Eurojust, Interpol och polisen i Serbien och Montenegro. Vi har förmågan att spåra upp dem och eh, vi ser till att gripa dem. Eh, även, om de har, även om de bedriver sin kriminalitet från andra länder, säger Hanna, Hanna Paradis Eh, Kommenderingschefer... <laughs> alltså, jag vet det, inte med de här namnen. det det. <laughs> ja, ja, ja. det vet ju inte jag, men det står så i alla fall. Det står så i alla fall. och I Omni alltså. Madame Paradis, den här paradisiska varelsen. Kommenderingschef för den särskilda händelsen Frigg. Det är ju en gammal nordisk gud. Vad var det för gud? det, är det och Freja va? Ja, jag tror det. Vänta. Nej Freja är med kvinnan då? Ja. Ja, det är ja. ja, Och i ett pressmeddelande i alla fall, enligt polisen har man en styrt omfattande narkotikahandel i Sverige från utlandet. Arbetet med att lokalisera och gripa honom har pågått i månader. Tror du? Var inte han Nicky Rawlinson där nere i trakterna? Han var ju det. Han var ju det. Tror du det där sitter ihop på något vis? <laughs> nej. <laughs> nej. Nej, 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 nej. <laughs> nej, nej, okej, okej, okej. okej. Mm. Oh. Nu vet jag en Frigg. Frig var ordens fru. Ja, ah, just det. Ja. Mm. Oh. Ja, jag säger och det alltså. Där mm. Väldigt viktigt, viktigt att gripa någon svensk gängkriminell. Tror du att de har spelat alla de här gängkriminella rätt så länge? Det hoppas jag verkligen de har gjort. Mm. Mm. Ja, det det, ko det kommer antydningar de om, om att så skulle kunna vara fallet i Svenska Dagbladet idag. Om man läser lite mellan raderna, alltså det kontextuella alltså. Ja. Det har kommit antydningar ganska länge om det är mm. Mm. Ja, Det, ja, det, det bråkade verkligen oss med den här... Vad heter det, den här chatt? Den som de... ja, det är, är krypterad. Ja, ja, ja. Det, det är, ja Den som inte mm. bara förstod det är att pannan verkar vara en spelare. Men, men vad konstigt de talar om det. Att de hade den. Ja, det förstod ju överraskningsmomentet det är lite han. grann. Lite grann ja. Något. <laughs> Så. Mm. Men de kanske har något annat som de inte talar om, det vet man inte. De kanske har sparat kan på ha några hemlisar? <laughs> några, några karameller sparade vi till de stora barnen. Mm -hmm. så, är det. Så. så kan det vara. Mm -hmm. Ja, Man vet ju inte så mycket sådär. Alltså. Man vet ju inte mer än man vet, så kan man säga. Så kan man säga, ja. Speciellt alltså. Under torsdagen så friade Stockholms tingsrätt en, den man i 60-årsåldern som åtalas misstänkt för grov olovlig underrättelseverksamhet mot Sverige och grov olovlig underrättelseverksamhet mot främmande makt. Åklagare Henrik Olin tycker inte att tingsrätten Ja domen är inte sådär helt lyckad, alltså tillfredsställande. Och fan, han är oklagare han fick en friande i dom emot sig och han tycker han inte är tillfredsställd. Det var jävla ja, ja. Vem hade kunnat orna? Ja. Ja, jag kan konstatera att det inte är helt tillfredsställande utifrån det jag arbetar med. Att tingsrätten kommer fram till att det här är en person som har haft en verksamhet kopplad till rysk militär underrättelsetjänst med ett uppdrag från ryska staten att detta inte skulle omfattas av det 19 kapitlet i brottsbalken om brott mot Sveriges säkerhet. Kan det vara så att de här grejerna faktiskt inte förändrar säkerhetsläget för Sverige? kan det vara. Kan det vara så att... Eh, tänk om det är så att Den här tingsrätten och domaren i tingsrätten har upptäckt att det här med Ryssland det är inte riktigt vad man har förmedlat i de jag svenska medierna. Det kan det vara så, tror du? Ja, visst, det kan vara så. Ja. Det kan också vara som så att han har blivit upplyst och inte kommit på det själv. Om att det, ja, jag det vet, jag. Jag vet inte men, men jag tror att det bygger mer på folkbildningsaspekten. Ja, alltså. ja, ja definitivt. Det, jag tror att det är vi, det är mer viktiga än det här enskilda fallet faktiskt. Det här ja, Gripandet av den här lyran var väl också en del av folkbildningsprojektet? Det var ju, ja, vadå? Det var väl helikoptrar? Ja, visst. Till, alltså. det här, ja. Och så blir det helt friat här. Jag tror fan att åklockan inte finner det helt tillfredsställande. Man kan ju säga att det, det, det är ju en juristbrosa som så att säga ligger på kontrakurs i förhållande till sin innebörd. Mm. I förhållande till vad det låter som alltså. Mm. Han är djupt misslyckad och missnöjd. Han är inte Ja, nej, precis. Han kanske blir det var det se. Ja, det vet man ju inte. Nej det hänger ju jävligt mycket på vad han har sysslat Men det. å andra sidan så verkar det ju, det verkar ju finnas utrymme för ja, skälsliga och moraliska förbättringar inom juristkåren i allmänhet alltså. Mm. Oh ja, i stor allmänhet. Mm. Ja. Jaha, att undvika Armageddon. Ja, at this point is going to be very difficult säger Douglas McGregor och låter liksom Ja, oh, de dova trummorna mullra helt enkelt. Det ja, mullrar från Magrén. Oh, yeah. Ja, och han är ju cool. Och mm. oh, whatever, om det är den slutgiltiga striden. Så so bring it on. No. Mist. Ja, visst. Det är lite Ragnarö. Ragna ja, Jag hellre den slutgiltiga. En massa, mm. andra jävla, massa små uh, charmistiska ja. här och det är Ja, Jallarhornet skallar nu alltså. Jättarna anfaller. Mm. Ja, det ser man. ja Oj, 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 det är speciellt. Och konkurrensverket kommer upp på tapeten och, och, och. det här är ju väldigt konstigt. Ica, har de, har de gjort mycket åt det? Nej, det verkar ju inte så. Äh. Mm. Eller, eller, om det, eller om det är de som har lyckats få de här rika handlarna inför rätta nu kanske. Nej. Ja man vet ju inte riktigt här alltså. Det var inte Konkurrensverket. Ja, Men det är ju lite lustigt när Konkurrensverket får betala sanktioner för otillbörliga handelsmetoder. Det är fan konkurrens det. Är det. Ja alltså, alltså frukt och gröns, grönföretaget Everfresh har använt sig av otillbörlig, en otillbörlig handelsmetod genom att inte betala sina leverantörer i rätt tid. Eh, ja, men ska de lägga sig i de där affärsrelationerna verkligen? Det känns ju som att den där myndigheten alltså, den verkar... Ja, vad fan har de med det att göra? Ja men det, det är ju så kanske det är kanske meningen att man ska tycka att det har inte de likt, riktigt med att göra men om de ska sätta dit den här Everfresh då. Det, den lär ju i alla fall den kan ju vara i stor det vet inte jag. Liksom, så, i stor, i men jag tror inte den är större än Ica. Nej det är svårt att svara. Ah. Ah. Ja. Ja. Och, gross... och, och, och Icas betalningar till leverantörer och sådär det på Ja. Det är ju jättekonstigt. Konkurrensverket verkar ju som sagt var inte ha nupit åt Ica. Ja. Nej det verkar ju jättekonstigt. En sanktionsavgift om 5 miljoner kronor. Ja, sådär alltså. Men igen som sagt var det precis som du säger. Man delar intryck. Vad fan har de med att göra det? Ja. Det är ju jättekonstigt. Om ett företag inte betalar sina leverantörer och annat. Men... är inte det konstigt? Jo, det tycker jag. Är jättekonstigt. Jättekonstigt. Jag tror att det är tänkt att det ska vara konstigt. <laughs> jo, ho, ho. <laughs> ja. Jag tror det är tänkt att mycket ska framstå som konstigt nu så folk börjar fan tänka. Ja, faktiskt. Alltså. Ja. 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 Jag hoppas det är så. Mm. Vänta här nu. Konkurrensverkets beslut kan överklagas till Förvaltningsrätten i Stockholm, förvaltningsrätten. Är i Stockholm, inte i Molom. Alltså. Nej, nej. förvaltningsrätten. Förvaltning ja. tänker jag då, vad tänker du då? Ja, ja visst det är svårt att tänka på annat. Jag tänker ju inte på orkidéer. <går> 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 <Det är ordet. går> nej, nej, nej. Ja, förvaltningsrätten tänker jag på förvaltningsrätten. Ja, ja. förvaltningsassistans kanske. Kanske det det. Det kan ju gå ända upp i Högsta förvaltningsdomstolen. Och sen är det ju prejudicerande. Mm, nej men det blir det ju Och sen har vi Proposition 74. Ja, men så. Ja. Och jag menar igen, mm. jag, jag, jag för såg det förra gången också. man ska nog inte tro att de ja, sjösätter lagar för att inte mm. det, det, Nej, det tror inte jag heller. Mm. Mm. Ja, faktiskt, det där är ju mycket märkligt. Vilken väg det där tar, det får vi allt se alltså. Mm. Och nu kommer något väldigt konstigt i Sundsvalls tidning. Och då Mm. Ja, vad kan det möjligen vara för någonting som är på väg längs den reflexiva kontrollens planläggning och det ser ut att bli en intressant jul i Kalkutta. Och nu ska vi ha ett teaterstycke jag och Conny. Jag ska hålla en liten monolog så här och så ska Conny då utifrån mina skådespelartalanger då, bedöma vad som är tanken med det här. Då. Jag, ska bara, jag ska i princip läsa texten rakt då. Och, och... Jag, ska, jag ska alltså bli skådespelskritiker här? Och... Ja, men precis. Ja. Okay. Jag Överdriv inte nu när du kritiserar. Jag, jag blir ledsen då. Ja, ja, ja. När Madeleine fick veta att hennes maka hade hängts ut på nätsajten Dumpen blev allt svart. Chocken var enorm. Hon fick ont i hela kroppen och hon frös. Och det kändes som hon hade feber. Jag kunde inte gråta. Jag satt bara och stirrade en hel natt. Och oförmögen att ta in det som hade hänt, säger hon. Madelena hade, alltså, hade just kommit hem från jobbet när bomben briserade. Eh, Madelena är en av flera kvinnor från Sundsvallsområdet som har eh, försökt plocka ihop resten av en familj efter att deras män har pekats ut som potentiella pedofiler. Men nu när det har gått en tid och hon har fått ordning på tillvaron försvarar hon Dumpens metoder. Vi måste skydda barnen. Många flickor och även små pojkar blir fortfarande utsatta och, och de kan få hela sina liv förstörda. Får inte till det på något annat sätt så är det här kanske på det sättet det måste göras, säger Madeleine, som egentligen heter något annat. Nätaktivisterna Patrik Sjöberg och Sara Nilssons metod är kontroversiell. Den hyllas av en del och kritiseras av andra. I chattar på nätet utger sig medarbetare för att vara barn och när det fingerade barnet, oftast en flicka, kontaktas som män, så fortsätter de kommunicera för att slutligen stämma möte med mannen och det fabricerade barnet, det vill säga de själva. Mötet filmas, så både filmen och de samlade chattrådarna läggs sedan ut på nätet. Och ja, man kan ju säga i alla fall, det kan ju utgöra självgrund grund för misstanke eller, så där, eller grund för skälig misstanke. Ja. Jag lägger till det, det hörde jag inte till skådespelet. Kommer få vidare här då. Många tror att Dumpen brottsprovocerar men de bevakar det som händer under lång tid. De här personerna är ute och letar sina offer i många olika forum och där uppmärksammas deras sökande, förklarar Madeleine. Att Madeleine vill dela med sig av sin historia beror på hennes starka känslor för barn som utsätts för sexuella övergrepp. Om hennes berättelse också kan göra det lite lättare att andas för någon annan lurad och bedragen kvinna så är det en bonus. Eh, sorgen jag har upplevt liknar ingen annan och den kommer jag att få bära med mig hela livet. Det känns hemskt att jag i många år har levt med människor människa som har fört mig bakom ljuset, säger hon. Madeleine hade just kommit hem från jobbet när bombbriserade. Hon blev kontaktad av en vän som berättade om filmen som låg ute på nätet. Vännen var också tydlig med att hon skulle finnas för Madeleine om hon behövde stöd. Människor i min omgivning var helt fantastiska. De tog över och, och, och jag behöv, behövde jag prata så fanns det alltid någon där. Chocken var enorm för både henne och barnen. Det var rutinerna som höll henne uppe. Hon tvingade i sig mat trots att hon saknade hunger. Hon tog dagliga promenader. Människorna i min omgivning har varit helt fantastiska. De tog över alltså. Jag behövde inte laga mat i flera veckor och jag behövde, behövde jag prata så fanns det alltid någon att prata med. Inom familjen ältades det aldrig. Samtalen om det som hade hänt delades upp i portioner. Vi bestämde att vi skulle prata om det en stund och sen släppa det. Det måste vara ett riktigt helvete för de vars barn är små, tror hon. Jag har också ett tydligt budskap till alla som finns runt omkring de utsatta familjerna, Framförallt när barn är inblandade. De ska inte behöva bära på någon skam eller skuld. Inget barn eller någon annan i familjen ska behöva bära det som pappan har gjort. Madeleine tycker det är ja, ett vuxenansvar helt enkelt. Ingen närstående ska behöva utsättas för mobbning eller utfrysning. Kvinnan som vi kallar Madeleine tycker att skammen ska hamna där den hör hemma när en man har tagit initiativ till sexuella kontakter med någon han trodde var ett barn. Det vill säga hos honom själv, inte hos hans familj. Innan avslöjandet misstänkte aldrig Madeleine att hennes som exman skulle kunna vara en förövare. Han var omtänksam och lojal. Jag har alltid trott att jag var den enda kvinnan för honom. Hon har också förstått att det är många av dem kring 300 männen som Dumpen hittills har konfronterat, som är kända för att vara sociala och utåtriktade. De är ofta väl etablerade och aktade i samhället med jobb och föreningsengagemang. Patrik och Sara hör av sig ibland och frågar om jag kan kontakta kvinnor som har just har fått samma besked som jag fick. Jag ställer gärna upp som stöd och, och, och berättar. Och, och, där ringer de alltså. jag, jag berättar om en teori som går ut på att vuxna som förgriper sig sexuellt på barn inte nödvändigtvis är ute efter barn. istället. kan det handla om ett sexmissbruk där förövaren begår övergrepp på barn för att det är lättare än att knyta sexuell kontakt med en vuxen. Den förklaringsmodellen delas även av barnrättsorganisationen Ecpat som skiljer på pedofiler som som har en varaktig tillträdes för barn och förövare som begår övergrepp på barn när tillfälle ges. Det här problemet är så stort och brett, det är inte vetenskapligt belagt. Men det sägs att omkring 5 av alla människor är hyperaktiva sexuellt och har man den läggningen tror jag det är enklare att få kontakt med barnen vuxna. Det handlar ju också mycket om makt, säger hon. Sorgen jag, uppenbar, jag upplevt liknar ingen annan och, jag kommer, ja, och den kommer jag bära med mig hela livet, säger hon. Även om Madeleine aldrig anade att hennes tidigare man var en förövare tror hon idag att hans beteende alltid har funnits där. Nu inser jag att det nog fanns en del tecken, men jag såg dem inte, säger hon. Det här var ett enormt trauma, men jag väljer alltid livet. Idag har Madeleine en serbo särbo sedan en tid tillbaka. Han är med, med under möten med Sundsvalls Tidning och, och både bildligt och bokstavligt berättar om, om sin nyfunna kärlek. Blickar och händer möts och en arm som om och kramarna är aldrig långt borta. Vi pratar mycket om det som hände och när vi började träffas var jag förstås orolig för att du aldrig skulle lita på en man igen. Men, men det har gått bra, säger Madeleines serbo. Madeleine berättar att hon även tidigare haft förmågan att resa sig när livet har varit lite dunkelt helt enkelt. Och fått ner henne på knä. Varifrån den kraften kommer vet hon inte men hon har en stor självtillit. Det här var ett enormt trauma men jag väljer alltid livet. Och jag kan inte vara bitter för då kommer livet att springa ifrån mig säger hon. Varför tror du den kom i Sundsvalls tidning? Nu. Den här behövs inte minst där uppe tydligen. Nej, du tror inte det är så att med avseende på den här polisen som just mm. flyttade hit? Ja, alltså vi, har... Ja. Vi, vi har pratat om det här förut lite mer inofficiellt. Så det här, jag har ju sagt länge den här jävla pedofilin. ligger och bubblar hela tiden i portrande. Ja. Nu verkar det som det ska koka över. Mm. Mm. Jag undrar vad som är på väg. Men hur skulle, hur skulle det bli tror du? Om det blev ett massavslöjande nu då? Man nystade, för det, det funkar väl med det där som är narkotikahantering, det är ju tämligen olagligt sådär. Och, och det sker ju liksom i vad man kan kalla för ganska sluta kretsar. Och det är ju liksom en förutsättning för att det ska kunna existera överhuvudtaget. Ja, du kan ju inte liksom ha barntrafficking med mindre än att du har, ja, Nej, inte knarkhandel heller? Nej, det går och inte. Det inte terrorism heller? Och... Nej, det är ju inte det. Man kan ju liksom inte sälja till enskilda sådär liksom. Ska du köpa Nej, men... lite terrorism eller ska du köpa lite knark eller ska du köpa mm. lite ungar? Det kan inte ske på den nivån liksom. Nej, det kan Nej. man kan, man kan säga att uh, transparens är inte vad som gäller i så, Nej. så Så det känns lite som att man krattar man ner sig för någonting här? I och med att, att hon... Jo, men inte bara så. Utan tänk, de här, du kan, om det dyker upp då, låt säga, inte fan vet jag, men säg att det dyker upp 2000 pedofiler eller något sånt där dumt. Mm. Ja. Mm. Vad ska alla de kärringarna, ska de gå kollektivt självmord då? Ja, då måste mm. man väl börja flagga lite för att det går att överleva. Det finns mm. en väg vidare. Det är, är... Ju inte bara kärringarna som somnar, det Nej, ja men, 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 det, ja, men, men ja, det är naturligtvis det värre för om, om din partner visar sig ha varit en sån. Jo man kan det. väl säga så här att det, det är väl lätt hänt att en kvinna ramlar ut sin, ur sin sociala kontext. Mm. I det här fallet och det är väl det som man tar upp här alltså. Ja, ja, ja. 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 ja det är ju det där med skammen också. Ja. Säger, skammen ska ju hamna... Och, och så det är det naturligtvis. Var en får skämmas för så här. Vill ja. man skämmas för andra så man kan ju försöka men... Mm. Vart leder det? Nej, men alltså jag, jag vill nog påstå att det här är en insats för att bringa förståelse i det här. Hur det, för, för det är nog så här att eh, människan är ett ganska äckligt väsen i den meningen, och svensken inte minst. Alltså. Det är många som tycker om att frossa i andras elände. alltså. Så är det också, ja. Mm. Definitivt. Ja. ja, När det finns människor som inte är nöjda och de inte var missnöjda, då är mm. okay. nej, det ju sånt. Men det är en fin artikel, tycker jag. Eller fin, men det är, en, det är en bra artikel. Ja. Och precis som du säger... Ja. Den krattar för nånting. Mm. Och som sagt, den här skiten har bubblat länge mm. i bakgrunden. Och varför? Och någon gång kommer du igen. Det har vi också varit inne på med än en gång. Om det är nu är ett system som bygger på hållåkar. Mm. De mest effektiva hållåkarna är naturligtvis de skämligaste brotten. Mm. De skämligaste brotten är mot de svaga. Mm. De svagaste i samhället. Gamla, mm. barn, djur. Mm. De försvarslösa. Mm. Men precis. Ja. Precis. Och... I Svenska Dagbladet idag så kommer någon lustig grej alltså med, med mm. Mikael och, mm. och Det där är Putin och hans oligarker. Den här människan Chodorkovsky, han eh, på något vis alltid ett sken av att hata Vladimir Putin. Han blev satt i fängelse av... Och jävligt tajt då med rock. Oh, I de oh, uh, han ja, visst. Han vi, vi, försökte till och med sälja hela Jokos till Rothschild för en dollar. Ja, ah, just det. Så, ah. Ah, dengan, ah, ah, så ah, av, ah, var det ah, Var inte det exponerande så säkert Nu <laughs> förstår inte jag. Hur menar du? Ja, nej, jag, jag, ibland är jag så intelligent så jag förstår inte vad jag säger. Nej, men så kan jag det. Ja, och det, det här är lite grann som i den här. Ja, att det var någon oligarktyp som hette Bill Browder som anmälde Swedbank för penningtvätt då. Mm. Mm. Man kan ju undra om inte vi, och, och dessutom fick han igenom den Magnitskij-akten och den gjorde att man kunde frysa alla oligarkers pengar utomlands. Mm. Då fick han också igenom. Konstigt gjort av honom egentligen kanske. Mm. Både jag och ja och Ja det är ju konstigt om det nu är som det sägs att det är. Men mm. om det inte det är, är som det sägs att det är. Då är det inte så konstigt. Det nej. Är det inte så konstigt. Ja. Och, och de här pennkyvarna och, och, mm. ja. och den här öken ja. då med benådningarna. Ja. Alltså det, det känns som att det är riggat. Ja man kan nog säga när Sovjetunionen bröt ihop och Ryssland bildades så fanns det nog en ganska så långtgående plan. Gåendeplan. Angående vart det skulle landa någonstans. Mm, mm. Det fanns garanterat en sån vad det gäller den djupa staten men det fanns mm. nog en annan planering som var längre. Ja, så var det. En gång var han den rikaste mannen i Ryssland i alla fall och sedan det det land... Ja, just det, precis. Det är värd på universum tror jag. Sedan landets ja. mest kända politiska fånge det var tidningarna som gjorde det. Alltså. Nu hoppas Mikael Tjodorkovskij att Ukraina vinner kriget mot hans land. Han vill få ryssar i exila att bryta med Putins regim. Folk i väst måste förstå att Putin och Ryssland inte samma sak, säger han till Dagens Nyheter. En gång i tiden brukade Mik Mikhail Chodorkovskij sitta vid de mäktigas bord i Kreml, men när han var ofin nog att offentligt anmärka på korruptionen kring president Putin, ja Vladimir Putin alltså, då var den epoken över. Som en, en av oligarkerna, de smarta, de smarta unga män som lyckades bli stenrika när Sovjetunionen krackelerade var han den mest framgångsrika till skillnad från de flesta andra också frispråkig. Det slog tillbaka även om han till skillnad från andra dissidenter har sluppit att utsättas för mordattentat med radioaktivt polonium eller närgiftet Novchok. Åtminstone, no, okay. <laughs> åtminstone hittills. Okej, okay. men alltså, har man inte fattat vad det här är redan där då, då vet inte jag. Men vi drar i alla fall. Ja, när, vi möt, när, vi, när vi möts under hans besök i Stockholm nämner jag att jag befann mig i Moskva i oktober 2003 och minst en dag då han under britala former greps av beväpnade och maskerade säkerhetsagenter från FSB på en flygplats i Sibirien. Ja, det var faktiskt nästan på dagen för 20 år sedan jag arresterade, säger han och skrattar till och tittar ut mot glittret på Stockholms ström. Efter gripandet fördes Tjolkovskij iväg i handbojor och delgavs misstanke om bland annat grovt bedrägeri och skattesmitning. Det hela hade skett på order av Putin, eh, som såg den stenrike oligarkens politiska ambitioner som ett hot. Alltså. Ja, mm. precis. Senare samma dag spärrades Tjodorkovskij in i Matroskaya, till Kina. matrosens stillhet. Det ökända TBC och HIV-infekterade häktet i Moskva. Efter en serie skenrättegångar dömdes han till ett långt straff. Amnesty förklarar honom för politiskt samvetsfånge. Han satt av tio år i olika ryska fängelser och straffkolonier i Fjärran Östern periodvis i isoleringscell innan han frigavs och lämnade Ryssland. Ja, frigavs ja. säger jag. de i ja. <laughs> ja, ja, mm. ja. Under sitt svenska är... besök kan han inte klaga på boendet. Grand hotell är något annat än ett ryskt eh, rannsakningshäcke. Tänk, han bodde just där också. När Mikael Chodorkovskij arresterades var han god för 10 miljarder dollar. Alltså. Ja, vilken kille, alltså. ja, hans liv har onekligen haft sina svängningar. När han arresterades var han Rysslands rikaste man och god för 10 miljarder dollar. Han färdades privata jetplan och ägde Jokos landets största oljebolag som stod för 5 procent av Rysslands nationalinkomst. Allt, tog ifrån, allt togs ifrån honom och, och, och svaldes av Putins KGB-vänner i, i statliga rost Ja, den långa fängelsetiden förklarade, förändrade honom. Finansmagnaten hade blivit frihetskämpe. Ja, nästan samtliga andra som öppet går på det som åt Putin sitter i fängelse. Ja, befinner sig på lands, i landsflykt eller är mördad av ryska agenter. Tjodorkovskij är den mest framstående oppositionspolitikern som fortfarande befinner sig på fri fot. Han är numera ja, oppositionspolitiker nu. Alltså. Ja, ja, mm, ja, ja tack, tack, tack. i exil då alltså. Mm. Ja, mm. Han är numera bosatt i London men ägnar mycket tid åt att resa till olika huvudstäder, Riga, Prag, Berlin och nu Stockholm för möten med den ryska diasporan. Den är talrik. Sedan februari 22 då Ryssland invaderade Ukraina beräknas 820 000 människor ha lämnat Ryssland. En del av dem emigrerade i protest mot anfallskriget. Ja. I september samma år flydde än fler unga män undan en mobilisering till kriget. Vad är ditt budskap till ryssar i exil? Att många av dem som lämnat Ryssland ska se till att det ryska ursprunget inte ska vara ett minus utan ett plus? Och då måste de jobba på det. Man måste få folk i väst att förstå att vi inte stöder kriget. Att Putin och Ryssland är inte är samma sak och att vi närmar oss det ögonblick då Putinregimen försvinner. I många ögon är kriget i Ukraina inte bara Putins utan det ryska folket är ja mm. Det stämmer men det finns saker man kan göra åt det som har stor symbolisk betydelse för att människor i väst ska förstå att regimen inte är detsamma samma som den ryska befolkningen. Då. En sån sak anser han kan vara att demonstrera framför ryska ambassader, en annan att skriva under så kallade Berlindeklarationer och annat som Chodorkovskij ligger bakom. Deklarationen har tre huvudpunkter. Regimen i Ryssland är inte legitim, eh, kriget i Ukraina är brottsligt, Ukraina har rätt till de gränser som landet har haft sedan självständigheten 1991. Ja, Deklarationen har signerats av 30 000 ryssar och några hundra ryska demokratiska rörelser, men inte av alla. Det beror på att en underskrift innebär total brytning med Putinregimen och i Ryssland får den som skriver på 15 års fängelse. Ja, men man säger, säger så här, man får väl hoppas att inte FSB får tag i den här listan. Ja, det vore ju olyckligt. Va? <laughs> ja, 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 men i alla fall. Men alltså så, så. eller hur? Mm -hmm. Ja, ja Tjodorkovskij är numera bosatt i London och ägnar mycket tid att resa. Och, Riga, ja, och Stockholm för, för möte med ryska diasporan. Ja, det är konstigt det där alltså. Ja, han är orolig för att, över att förståelsen i många europeiska länder för vad som i själva verket pågår i Ryssland är begränsad. Ja, ja nu, nu har vi ju faktiskt sådana medier här, här i det här landet i alla fall så alltså, vi har ju full insyn och kan veta vad som händer där. Alltså. Mm. Ja, för, Jag vet för, inte varför våra. han är orolig för oss. Vi, vi har ju öppen press här och är demokratiska och sådär, så det är ju klart att vi mm. får veta som det är. Alla. Han får ju själv komma till tals i svenska medier så här. Så då behöver han ju inte ja. oroa sig för det, det är ju jättekonstigt. Det är verkligen konstigt alltså. Ja, en del extre extrema högerkrafter i Europa vill inleda politiska överläggningar med Putin och det verkar få ökat inflytande. Det vore ett hemskt misstag. Det kommer inte att leda till fred utan det är bara att stärka Putins övertygelse om att han kan nå sitt mål. Det, är som då är... ja, det framgår inte än riktigt här. Nej. Det är diasporan som känner situationen i Ryssland bör upplysa regeringar i, i sina länder om vad som är rätt politik. Alltså. Mm. Men finns det inte olika meningar bland exilryssar? Vi strävar efter att nå fram till en enad linje. Visst finns det de som har en annan inställning, men den som inte går med på att kriget är brottsligt och att Putin är illegitim kan inte räkna sig till den demokratiska oppositionen. Det går inte att sitta på två stolar samtidigt alltså. Här har vi en giltig lista med andra ord. Alltså. Mm. Han är inte helt säker på att inom överskådlig tid kan bli en förändring i Ryssland? Nej, äh. äh, det är klart. Ja. För det första är det strikt en strikt personlig regim, avgår ledaren överlever den inte. Men om Putin försvinner kan han följas av en lika auktoritär regim. Alltså, hans idé för att komma ur detta är att den centraliserade presidentmodellen ska ersättas av ett parlamentariskt styre och en federalisering som ger regionerna stora befogenheter. Ja, det... mm. Ja, men, men många är av gammal vana nöjda med att ha en dålig tsar, med att en dålig tsar ersätts med en god tsar. Men, men det kommer inte att lyckas. Gorbatjov försökte vara en god tsar, men han förlorade makten. Det är systemet som måste förändras. En del ukrainare talar om att imperiet Ryssland måste falla för att det ska bli fred. Ja, jag anser att det är farligt och fel. Ja. ja. Det, det är inte på väst det hänger om Ryssland faller ihop eller inte. I dagens läge kommer det inte att hända. Ryssland är alltför enigt idag. Kulturen, språket, synen på historien och viljan att leva samman håller ihop Ryssland. Eh, man måste förstå att Ryssland är ett mononationellt land till 85 procent. Hur, hur kan då kriget i Ukraina avslutas? Min vän Garri Kasparov, schackmästaren, redaktionsanmärkning, anser att bara ja, bara en seger för Ukraina kan leda till en regimförändring i Ryssland. Jag är ense om att en ukrainsk seger, särskilt om Krim, återgår till Ukraina sannolikt leder till att Putin förlorar makten. Men jag anser att först om regimen i Moskva ändras kan Ukraina återfå sina gränser från 1991. Jag tror inte Putin är beredd att uppfylla några avtal. Nej, det, det kan man väl nästan säga alltså. Och, och... Han får... ja, är nog beredd att fylla, uppfylla avtal men då vill han nog skriva dem först. Ja det kan man väl säga men han tänker nog inte frånhända sig några krimhalvöar och sådana nej, grejer. Nej nej. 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 Ja. Och, och som sagt. Ja jag vet inte. Men man har i alla fall inte levererat tillräckligt med krigsmaterial för en avgörande seger. Anser han då och, och kan förhandlingar leda till fred. ja. Nej, han tror inte det går med förhandlingar heller. Det finns ingen anledning för Putin att hålla på med sånt helt enkelt. Ändå är det alltså Putin genom hela resan som varit öppen för förhandlingar. Ja, vad konstigt det där. Mm. Ja. Det, alla vet det som ja. läser lite om detta i fem minuter bara. Ja. Förstår att Putin har varit öppen för förhandlingar hela vägen. Ja. Men han naturligtvis inte gott vilka jävla villkor som helst. Men förhandlingsöppen har han Mm. Och, och jag försökte igår, jag pratade med Persson, då, så, där, så försökte jag poängtera det här med, med militära sammanhang och efternamnet Frisk. Alltså Göran i förnamn då, i allmänhet. Göran ja. Frisk. Men ja, just det, alltså, det, här, och det. Det här är ju lite speciellt alltså. För det är problem med det här med officerarna och rekryteringen och så där. Och, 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 Ja, igår så hade ju Svenska Dagbladet också en artikel om det här med det och då sa man ju det och den här Göran Frisk... Nej, han heter inte Göran Frisk, han heter Erik Frisk och, och så. Mm. Ja, just det, just det ja, ja, ser Men Det är han inte he... samma Frisk alltså? Nej, nej, det här är någon annan ja, som är på bollen verkar som i mediesammanhang också. Ja, och, och... Men, men, men en sak innan du fortsätter, du har ju kvar där på Sjolokavskij, han... Det står i, i slutet här någonting jag tycker är väldigt intressant faktiskt. Okay. Efter Sovjets fall så var han en tid rådgivare åt den ryska presidenten Boris Jeltsin. Mm. Skulle den här Mikael Tjerhovskij kunna vara med på bollen hela vägen eller har han blivit spelad? Det är väl det man namnade. i slut Ja men jag tror det. Och att Gorbatjov måste... Ja han var väl som han var, han fick ju Nobelpris och hela Mm, han fick det, Så, sådär, ja. mm. det fick fick ja. inte Boris Jeltsin. Han fick ju mycket sämre med. Ja, men eller hur. <laughs> ja, men han satt ju till Putin den andra sidan. Gjorde han? Jo, då, då inte Nej, precis. Hur som helst, den blivande officeren Erik Frisk var med i tidningen igår och var med i tidningen idag då. Och han mm. vädrar en oro över framtida arbetsvillkor. och Officersyrket är inte känt för bra löner eller arbetstider. Man är borta från familjen och får räkna med att pendla mycket och med NATO-inträdet kommer det bli mycket utlandstjänst också. Sa han ju då i, under, i gårdagens tidning. Och, och Dessutom sa han ju så här att förr i tiden var militärer mera drivna av ett kall då för mm. yrket. Ja, ja. Ja. Och, och, och nu är det ju faktiskt så att Ekonomi. man jobbar ju för lön liksom. Mm. Och, och det det är kanske... stora problemet i samhället överlag. Folk är inte intresserade av att göra det de tycker är roligt. De är intresserade av att tjäna pengar och det tycker de inte är så roligt egentligen. Nej, så kanske man kan säga. Faktiskt. Det är filosofisk materialism som är drivkraften för ja. gärningen eller handlingen. Ja. Agerandet. Den egna materiella nyttan. Ja. Den sämsta jävla anledningen till att göra något överhuvudtaget. Ja. Den sämsta drivkraften. Mot mm. Och, och Anna-Karin Broth eh, är inte förvånad alltså. Hon är kommendör och eh, Nato-anslutningen i krig i närområdet var inte en realitet när våra framtida kollegor sökte sig till yrket. Eh, sannolikt kommer framtida officerers karriärer skiljas en del från gårdagens. Ja, det kommer absolut att göra. Alltså. Det var, jag, jag har liksom antytt någon gång att det här måste så att säga, reformeras. Mm -hmm. Vi kan säga, jag använder vårt vanliga uttryck, i sin nuvarande form och tappning så måste det hända någonting. Alltså. Så. Ja, så är det. Och, och, och Att fundera kring de här frågorna och uttrycka osäkerhet är realistiskt och sunt, säger hon. Mm. Det är nog så, faktiskt. Det är så. Säger emot. Ja. Mm. Ja det är ju speciellt. Vet du, alltså. vet du vad? Ja, jag ja. behöver fan rusa iväg och pinka. Så. Ja men gör det, jag kör lite strålning istället. Kör lite strålning. Gör du, gör, du, gör du det också? Jag ska stråla jag också. Ja bra. Ja. ja i dagens eh, Svenska Dagbladet vidare då så har man åkt på något larm där. Eller ja, konstigt larm i alla fall. Och, och Svenska... Statens strålskyddsmyndighet är inblandad i det här och det handlar om radioaktivitet alltså. Ja. Och, och väldigt konstigt alltså. Man, man upprättar en arbetsgrupp och, och ja, allting är hemligt alltså. Och, och Myndigheten slog larm till säp och allvarliga brister och ja, jättekonstigt alltså. Och, och, och sen begär man ut de här handlingarna och då är liksom alltihop maskat. Mm, av någon anledning. Det är jättekonstigt där. Efteråt så inleddes omfattande arbete hos stadens strålskyddsmyndighet som framgår av en loggbok som upprättas av säkerhetsskyddschefen samt hans biträdande kollega. Oh. Och utan att närmare beskriva den känsliga delar, känsliga delar av incidenten. Ah, konstigt det här som fan alltså. Och, och det här, handläggningen kring det här alltså. Det är jättekonstigt och skrivningarna är jättekonstiga. Och man får nästan intrycket av att det någonting som i grund och botten inte är vad som har förspeglas allmänheten. faktiskt Det är så alltså. Och framförallt så finns här en passage då som låter så här alltså. Materialets ålder innebär sannolikt att eventuella men för dessa aktörer har minskat i takt med att materialet har åldrats. Det låter liksom som radioaktivitet och sönderfallstider nästan. Var. Samtidigt som såväl samhälle och verksamheter har utvecklats. Det här vore ju för jävligt alltså om det visar sig att radioaktiviteten inte är vad den har utgetts för att vara. alltså Vilken jävla, jävla. blåsning! Så, så kan det inte vara. Men vilken konstig skrivning alltså. Ja, ja, faktiskt. faktiskt. Ja. Jättekonstigt alltså. Ja, så, så strålskyddsmyndigheten har gjort en preliminär menbedömning för att identifiera eventuella men, men alltså konsekvenser av händelserna. Alltså analysen är nästan helt maskad, bortsett från ett kort stycke som i rätt sammanhang säger det mesta. Mm. Kan det vara jag så att, att sätta i de har blåst oss så in i helvetet? Kan det vara jag så? Kan det gå på något annat så. Ja, Jag vet ju inte. Alltså. Men hon, ja. Men jag men... ja... Och Therese Larsson, hon får... ja... Hon får gå med... med ja. Och torka skit, helt enkelt. Eller hur ska man det uttrycka det? Nej, annars hon har, ju, hon har ju hedersamma uppdrag allt som oftast nu för tiden alltså. Ja. Och den. Det blir märkligt nog bara mer tydligt vad den opinionsbildande reflexiva kontrollens syfte egentligen är för någonting i det här då. Och ja, rubriksättningen är världsledarna kan dra nytta av stor krig alltså. Mm. Ja, telefonsamtal har följt på telefonsamtal senast senaste tiden. Nu sas president, eller resident numera, i öppen text från Donald Trumps sida. Och, och, ja, Joe Biden har ringt till sina kollegor i Kanada, Frankrike, Tyskland, Italien, Storbritannien följt av samtal till Tel Aviv. Målet är att bygga en allians och övertyga premiärminister Benjamin Netanyahu om att Israel ska vänta ett tag med att gå in i med marktrupp i Kina, höll jag på att säga. I Gaza. Ja. Det handlar fan om. <gå> ja. <gå> ja. Ja. Nej, inte Ja. Nej, ja. men ja. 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 det är inte riktigt den i alla fall. Ja. ja. Och, och den här är en jättekonstig artikel alltså måste man ju faktiskt säga. Och, och eh, premiärminister Netanyahu har gjort klart att Hamas ska till inte göras. Alltså den egna den israeliska underrättelsetjänstens egna produkt alltså. Mm. Men, men, men vad är planen efter det där då alltså? Ja. Planen och... efter det är nog att förändra Israel i sin nuvarande form av planering. Ja man vet men, ju ja. inte riktigt alltså. Det skulle kunna vara det i alla fall. Måste. Ja. Jag vet inte alltså. Men det stora problemet med det här är att världsopinionen måste hanteras och då inte minst i arabvärlden alltså. Och, och man kan inte... spela den roll? Har du ja, jag sagt tro... någonting om det någon gång? Ja den en opinionen... gång. Jag vet jag sa det innan jul något år där. Ja ah, då minns jag det. Ja, okay. ja faktiskt alltså. Ja. Och, och det, det här är väldigt... Ja. Viktigt alltså. Nu höjs amerikanska röster för att Israel ska tillåta civila Gazabor och söka skydd i den israeliska Nege-öknen. Tanken är att palestinierna kan bo i tillfälliga f läger medan Hamas krossas. Fast frågan är hur det ska avgöras, vem som tillhör Hamas eller inte då, och vem som inte gör ja, och Kommer de att återvända sen då under kontrollerade former? eller vad? Ja, nej, det vet man ju inte riktigt. Frågorna alltså. hoppas här. Ja, faktiskt. Alltså, det är ju konstigt. Mm. Men med, jag, jag vill nog påstå i alla fall att det som sker i, nere där nu, det är terroristutredning. Ja, och djupa status ja, terrorister det, det ska det. bort alltså. Ja, exakt. Ja, exakt. Mm, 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 mm. Det, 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 nu rensas den djupa statens fotsoldater. Ja. Ja, det där så, är, det, det. Är, är nog så, ja. Ja det var jag misstänkt. Ja, det, det är så jag ser på ja. och, och, det, det. Ja. Får president Xi Jinping bestämma? Är det ett konststycke som gärna får upprepas? Då det här med att eh, ja, i Washingtons uppmärksamhet delvis skifta från Asien till Mellanöstern. Alltså. Mm. Det är nog bra kanske. och Dessutom är Peking intresserad av att flytta fram sina positioner på den diplomatiska världsscenen. Likt det historiska närmandet mellan ärkefienderna Iran och Saudiarabien som Kina lyckades ro i land i våras. De verkar ju, De verkar ju snacka ihop sig, tycker du inte det? Men, men alltså jävla konstigt det här, att de inte har en enda strategiavdelning, något av, här, någon av de här länderna, eller något av de här länderna som är värd namnet eller värd sitt salt. Alltså, det verkar ju helt värdelöst bestyckat på den fronten alltså. Mm. Oh. Ja, experter spekulerar i alla fall nu, om Kina vill passa på att stärka sin ställning i arabvärlden och bland länder i det globala syd, som har en eh, mer välvillig inställning till Hamas och letar ett alternativ till en USA-styrd värld. Hur det går med fredsmä fredsmäklandet får vi se men i det här spända läget så är alla försök välkomna. Alltså det, det innebär ju alltså att svenska medier nu välkomnar den här insatsen mot Xi Jinping. Mm. Ja det är ju konstigt. Det innebär, det innebär också fortsatt att svenska medier har fortfarande ingen ordning om den djupa staten. Nej. Så är det ju. Men det är kanske de de skriver om har. Ja. Xi Jinping och mm. ja, världsledarna. Det är så du, jag hittade en artikel Länge lever den döende bandyn. Mm. Jag misstänkte <laughs> ja, ja, att de ville på bandyn. <laughs> ja, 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 ja. Det, har, det har att göra med svensk kultur Alltså varför ja, och det här med idrott. Varför håller vi på med det? Och så där. Så det mm. är en rätt, som är en lång artikel, så där. Men, men ändå... för er som lyckas få upp den då så, så det är det klart värt att läsa. Alltså. Men, men bandy som sådan är alltså, ordet bandy kommer från skan och, och betyder böjd klubba under 1800-talet. Kallas sporten även för ishockey i Europa. I Sverige blev bandy det vedragna namnet runt 1910. Spelet kallas poetiskt för även för då, leken med lackröda nystanet och vinterns fotboll. Och, och det här fanns i små samhällen. Det var en sorts kultur som löpte parallellt med de här vad ska vi säga, brukssamhällena. Mm. Och, och det fanns faktiskt många delar i, så att säga, vad ska vi kalla många delar i den kulturen och psykosociala dispositionen. Som, som var värda att beakta och kanske... Ha... Ja, det, det var liksom så ja, alltså. Ja, just, Faktiskt. Så, inte så, alls. Och det, och det måste ju vara så eftersom det måste ju, till, till och med mm. det korrumperande måste ju bygga på en god grund ändå. Mm. <laughs> Det är ju det det har korrumperat. Ja. ja. Och, och vet du vad, alltså konstigt för detta börsved är häktad för grova bokföringsbrott. Ja, ja, affärsmannen och tidigare börsvd Antoni Norman har häktats misstänkt för omfattande brottslighet. och tror det eller ej alltså. Ja, därmed hotas en utlovad storsatsning i glasbruksorterna Orrefors och Åfors. Och vet du vad alltså? Ja, jag vet Det är helt otroligt alltså. Mm. Är han inte kopplad till... Eh, ja... Det, det är ju ja. jättekonstigt så här rava. Hur fan låter det egentligen? Är det värmen ska bli rava. Ja, <laughs> <rava. laughs> räven, räven alltså. <laughs> Det låter som han är <laughs> terroristen. terroristen all Sweddel oh. ja, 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 och ja ja, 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 vad ska man säga? Och alltså? nej, det, ja, det är ja, bara konstaterat att idag det här med bokströt mm. nätverket. Det verkar vara en förgrening av kan in Innanförsbäddar, ja. in i glasbruken. Undrar om det är penningtvätt? Man ja man vet ju inte helt enkelt det, ja. vad de har hållit på med de där. Men det verkar i alla jo, fall som de har hållit de har på. Det. Något. Nej, nej, nej det är klart. Det är ja som... de har nog hållit på. Jag menar Orrefors och sånt till exempel där. Ganska ja. ja och där är det ju ändå då han eh, Trinder Jansson då. Som är ihop med Messing Mässing. Mm. Han verkar ha dragit på sig en del polare alltså. N N N Mell Mellanåt när det inte hyr flygplan åt dem och sådana grejer. Mm. Ja, ja. Nej, jag, igen så sagt vad ska man säga? Det, det är gammal verksamhet. Ja. Mm. det är gammal verksamhet. Och, och våra kära jurister dessa moraliska föredömen. De vill naturligtvis ha en egen tillsynsmyndighet alltså. <laughs> Alltså, en oberoende jag ska... egen myndighet? Jag, jag sa, det var ju svenskt, så kan man säga. Mm, jag vet inte, hur känns det att stå, att, stå, att, det att stå på bild och, och säga något sånt? Du, hon ser inte helt jävla begeistrad ut. Hon ser ut som hon ska brista i groten när som helst. Tycker du? Det var det första mm. gången oh, jag såg det. Här. Hon ser fan lätt panikslagen och gråtfärdig ut nästan. Ja men eller hur liksom. Ja, ja visst det är ja, mycket av ja. det. Med det sagt så det beror enbart på mig så är det det. Om någon tycker hon ser jätteglad ut och strålande och hälsad då är det ju så för dem. Ja så är det men inget. så alltså. Men för mig så ser hon helt... Ja, hon ser panikslagen mm. och, och gråtfärdig Ja. Det och det där... kan jag förstå. Om hon är. Ja men eller hur alltså. Ja det kan inte vara kul att stå där och... och... Oh, ja, ut den som... Uh. Ja. Och, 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 och Peter Klemin blev alltså fälld. Alltså. Detal, det här, detaljen nej? som fällde Skifemännen. Och inte nog med det. Han fick alltså mer straff än vad åklagaren hade yrkat Jarkina. på. Jajamän. Eh, nej, det nej. tror jag inte är så vanligt. alltså. Nej, det... uh, uh. Och, och, jag vet inte, det, det är ju konstigt alltså hur, hur det kunde gå så här. Alltså. Men, men och då har ju kommun sagt då i, i det här caset då, att vi, vi avvaktar domen innan vi bestämmer om vi stämmer eh, civilrättsligt alltså Klemin till, min, till Och nu, måste, nu kan de fan inte neka att de har grund för en sådan stämning. Det kan de inte göra. Jag menar, skulle de, de menar att de skulle stämt om man blev frikänd i så fall då? Ja, om om det de inte stämmer så. nu. Men det verkar ju dumt. Nu är det i alla fall klart så. Ja, men då. Kommer... Nej, det är dumt, så nu, nu ser vi fram emot att de ser vi, gör en civilstämning mot honom. Ja, men det gör ju ja, vi. Frågan är om de själva, är själva gör det. Nej, det gör de inte. Nej, jag tror inte det. Eller några av kanske för några hålla på fötterna. Men väldigt många nu ja. tycker att oj, nu blir det jobbigt på riktigt. Ja, det där är konstigt ja, alltså. Ja, det där är ju jättemärkligt alltså. Och, och lite K1 på Skifu har du sett det? Vadå? K1 på Skifu. Ja. Det, ja. det är lite Erik som vibbar över ja, Det är, är på så... väg ser det ut så. Ja. ja det är bara ja. två snedstödda streck hittills. Men... Ja. ja. Det där är lite speciellt ska jag nog säga att jag tycker. Alltså. Hyfsat så. Hyfsat så ja. ja. Och då har han alltså anfört då i, sin, i sak i sin sak då att han tycker att kommunen har varit medveten om det hög, eller tingsrätten höger fan i och, och han hade tillskans, tillskansat sig förmåner på ett otillbörligt sätt. Det var hela caset för deras del. Och fair enough det. Ja men så alltså. Och då, mm. då, då är det ju så här och, och ja. Då är det ju faktiskt eh, nästan lite förärligt för, för kommunen om de tänker stämma och på något vis verkar de tvungna. för Jag tror inte de skulle göra det frivilligt för det, nu handlar ju allting bara om en sak. Hur många verifikat eller hur mycket verifikat har Klemin sparat på? Oh. Men det kan vi säga så här, eh, det, han är, om man har håller på med så här mycket mutor och så som man har gjort här. Då känns han nästan som en rysk oligark. Lite åt det hållet va? Eller? Ja, vi, alltså igen, du, man hamnar i frågan som vanligt. Så här Har han varit med på bollen när han blir spelad? Ja. Det, det är där man hamnar. Och har han blivit spelad då kan man vara helt säker på att han kommer gala som en morgontupp för att rädda sitt eget Ja, alltså. Ja. Man kan Och säga man så man här. men Man kan väl säga så här också. Eftersom... Han måste ju vara med på det eftersom... Ja. Jo, men, han men, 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 han, han vet ju Men han vet ju att kommunen aldrig skulle stämma. Mm. Äh. Och, och, ändå, äh, liksom och nu bygger det. det på att de stämmer ändå liksom av någon jävla... Mm. Vilken anledning kan det vara liksom? Mm. Ja, kan det vara för att Klivin ska kunna visa upp... Det är ju det liksom. Ja. Mm. Och, hur, och hur mycket kan det ens handla om då? Ja det lär ju vara en hel del. Alltså. Det är mer än en spänning i alla fall. Menar de alltså på allvar här nu Sundsvalls kommun? Mm. Att alla de här fördyringsprojekten där Skifu och, och, och de här bugbolagen har varit inblandade. Mm. Som har dragit över då ja, det, dubb, det, det, det dubbla och plus ja. liksom. Mm. I, i, sen i början på 2000-talet. Det är inte frågan om lite pengar alltså. Nej. Det har kunnat ske utan att någon har sagt någonting. Och, och jo, ja. Det har gjort det ja. Mm. Precis. Och då är det kanske så att... Kan det vara så att... Eh, även Klemin alltså. Under så lång tid. Och, och det där med Bodil är ju bara helt... Nej, Klemin det skulle kunna vara så absolut. Jag inte mm, så mm, mm, inte det mm, skulle inte Absolut inte. Man kan till och med säga att ja, har du en idé om att du vill ta hand om det och hantera det så krävs det nästan en sak inte. Ja. Det är ju ingenting svårare i alla fall. Nej. nej. Och han har och, alltså och visst... som du brukar säga, för, förtroende är bra men kontrollen är bättre. Jo, men jag menar fågelvägen mellan Kubal och Skifus huvudkontor nere vid Selångerån där. Ja, vad kan Jag det röra sig om? Ner. Det är väl som... Liksom... Ja det gör det. Jo, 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 jo. Ja, det, gör det, det är nästan kastavstånd alltså. Ja, oh, fan, de behöver inte ens få ut vingarna. Du kan kasta mm. duvan över det nästa stället. Ja, men lite, lite så dem, alltså. Men ja. de skulle inte ha kommit i kontakt med varandra? Nej, det Nej. skulle de inte ha gjort. Nej. Men man vet ju aldrig hur det är liksom, med sådana där saker. Ja. <här> Nej, det är ju svårt att veta innan man vet. Ja, jo, jo, jo. så är det ju. Ja. Jaha. Och eh, nasse-juden eh, han, han, eh, <laughs> ja, han ger upp stora delar av det mediala landskapet i Ukraina. Och, och frågan är då... Ja, på fem år känns det som att det är alldeles för lång tid för, för att, så att säga, kunna rädda den djupa staten. Oh ja. Oh ja. Mm. Kan det vara så att folkbildningen i Ukraina kommer ta en helt annan vändning nu? Det kan det vara. Mm. Det finns det, ja, det, ja, det landet mm. är det väl inte minst behovet av folkbildning. Mm. Och nu har det börjat dyka upp då att det, ja, affärerna och... och ja, så jag, inte affärer så, men eh, företagsverksamheten den har liksom rullat på trots kriget på något vis. Och det, Fungerar det inte sådär helt jävla värdelöst och så, så kommer det här då ovanpå. Och frågan är väl egentligen om inte alla bara vill ha fred liksom. Det misstänker jag. Oh. Alla till hundra procent. Nej, men majoriteten. Mm, mm, eh, mm, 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 verkligt mm, absoluta mm, majoriteten. Mm. Ja, men, det här är, inte heller. Det är någonting jag alltid har tyckt var konstigt i mitt liv nu för tiden förstår jag bättre. Så när man var yngre, man på, alltså, jag har definitivt intrycket att alla människor vill faktiskt ha fred. De absoluta ja. absolut, majoriteten vill ha fred. Ja. Utav jordens befolkning. Varför ja. inte fred då? Därför att några tillskansar sig in i helvete oh, mycket ja, tillgångar ja. på andra människors mm. bekostnad. Och de vill inte bli tagna med brallorna nere. För att de har ljugit om en massa saker mm. för andra människor. Men jag men jag tänker, siktar mer på det här med att någon som är inne på att de har kollektivt medvetande och så har det formar verkligheten. Men om nu en absolut majoritet av jordens befolkning vill ha fred. Och det, mm. är det fred, Hur mycket mm. formar det här kollektiva medvetandet då? Jag vet inte riktigt. Det där är ju... Mm. Ja, ja, det kan man lugnt säga alltså. Mm. Och, och Göran Greider går i taket naturligtvis för att i Arbetarbladet för att USAs militär i Sverige kommer inte lyda under svensk lag. nej Nej. Det kommer de inte göra. Kom det som en överraskning göra. Vad tror du, jag... du vi gjorde med den där proposition 74 för Göran? Jag tror, jag tror inte Göran och känner till den. Och talas. Det tror jag nog att han gör. <laughs> det gör mm. faktiskt jag med. Ja. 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 Ja, det där är ju väldigt fräckt alltså. Ja, det må, ja, ja, ja. Måste, måste man faktiskt säga alltså. Men grej det då, han går ut i som Han borde Ja. Det gick inte så bra för Google igår du. Nej. 2,2 100 börsmiljarder på ja Det var ju rätt mycket pengar alltså. Det var rätt mycket luft. Ja. Konstigt ja. alltså. Men det var ju inte bara dem, det gick så där Nej, det gick lite halvtassigt här och var faktiskt. Ja, ja. Inte minst för banker. Jättekonstigt de var Sankor, faktiskt. Var ja. sidan. Trots att han gjorde rekord. En sak som jag noterade var den med Korsnes, Korsnäs. Alltså, som 350 mm. sägs upp där så många berörs i jävlar. Man ska ändå tänka på att Hugo Stenbeck var en av de här hand- och klingspår där i Korsnäs. Mm. Mm. Uh, det ska man tänka på. Det spelar inte en obetydlig roll i, ur det historiska perspektivet i de här sammanhangen. Ja, Som inte sagt på strukturerna alltså. är gamla. Uh. Ja. Uh. Och fortfarande vitala. Jag undrar någon... fan. Anders Borg han gick ju dit. Det gjorde han. Uh. Sen uh, gick, körde han helikopter. Sen, gick, sen han gjorde en helikopter. <laughs> Jag det. Mm. Alltså. Uh. Mm. Från framgångsrik Finansminister. Mm. Helikoptervistel, visande kuk. Ja. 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 Jag undrar jag om... Och det här är fabriken vid då, eller 56 eh, tjänster kommer att försvinna i fabriken i Karskär, heter den då i Bomhus där. Mm. Så väl känner jag inte till på ja, men det. är Jag har bott där. Jag har ja, på, det är det. på faktiskt, så Granne med dem. Jag ja, till och med bjudit på en eh, guidad rundtur en gång. Ja, du säger bara, nej. Mm. ja just det. Var mm. det inte du och jag som åkte när vi skulle tanka? Och någon jävla gubbe inte ville. Vi hade bara en femhundring. Eller hur fan det var. Nej. Eller vad, ja. Ja, det kanske var jag och Marcus. Men vad händer nu i alla fall om, om vi går tillbaka till det här med banker och allt så här med ekonomi? Och så, vad händer om eh, vår oberoende riksbank blir kvalificerad insolvent? Alltså saknar eh, förmåga eller likviditet alltså, under lång tid. här? Ja. Då blir den vad den är i verkligheten, beroende. Mm, precis. Det är vad som händer. Mm. Och det går så fort alltså. Ja. ja. Och, och psykologerna har jätteproblem nu för det är mer tjafs om pengar i terapirummet än något annat. När det gäller ja. parterapin, vad konstigt. Mm. Ja, så så vitt jag vet så har väl ekonomiska orsaker länge varit den största enskilda orsaken mm. till skilsmässor. Ja. De absolut, den, de absolut mesta grälen i, i, i förhållanden handlar om ekonomi. Är ja. Det bra Mm. Ingenting jag har personlig erfarenhet av faktiskt tack och lov för här, är, här har vi ekonomisk mm. diktatur. Det är min fru som <laughs> <laughs> Så det har aldrig varit något nej, man, nej, nej jag Men vad man förstår det. vad man läser så, så är ekonomi man hör ju också men, folk man känner och så, så. Det är ju ekonomi många gånger som är mm. stora Mm. Så är det. mm. Och ändå lik förbannat så vi har de ingen aning om vad pengar är. Nej, Man nej. kan bli tokig på det mm. där. Ja, Riksbanken erbjuder centrala motparter in och utlåningsfaciliteter alltså. Mm, eh, ja, i, I den här tiden för bankerna riskerar att få dålig likviditet av någon anledning som de inte redovisar riktigt vad det skulle kunna bero på. Hyggligt av Riksbanken istället. Ja, jag. de som ändå saknar 80 miljarder där. Mm. Mm. Och på, på tal om den också, det, det säger ju han till Den nuvarande... Han säger så här. Mm. Man kanske skulle avvecklat det snabbare än vad som gjordes med 8 80 miljarderna som mm. de köpte på sig. Då. Det tyckte jag från sidan. Men jag har stor respekt för att man kan göra en annan bedömning om man sitter med all information. Säger vi till det? det, det, det. Ja... Vad kan det betyda? Och det är klart att sitter man med all information så gör man nog mm. en annan bedömning än en som inte har all information. Mm. Ja. Vad han säger Du ju att Ingves han sitter på mer... Han satt i alla fall på mer information än vad Thedéen tydligen gjorde. Ja, det är jättekonstigt alltså. Ja, det där tycker jag är väldigt... Och jag med, nu snackar vi ändå riksbankschefen och så Vad så? Mm. Eh, Åsa-Nisse om det där med att väga orden på Guldvågen, ja, Precis. Ja. På ja. Ja. ja, jag vet inte. Ja. Eller det vet jag ju. men Det vet vi. Ja. <laughs> vi vet ju inte, men det här ser ut att konvergera emot den svenska Riksbanken nu lagom till att det ekonomiska systemet ska i fyrverkerier. <laughs> Det verkar som att man startar själva avslutet där hela skiten börjar. Och det är väl lämpligt? Ja men eller hur? Mm. Ja, ja, det tycker så. jag nog. Mm, Faktiskt, det, det måste jag säga. Det betyder alltså. inte att jag tycker om det men jag tycker det är jävligt lämpligt. <laughs> ja, konstigt alltså. Väldigt, väldigt konstigt alltså. Det luktar om det. Ja. Det. Mm. Jättemärkligt, märkligt, märkligt, märkligt alltså. Oh. Och Klemin får den märkliga domen att han får mer än vad som var yrkat. Ah, ja, det, det hände som sagt var väldigt sällan. Om straffskärp så brukar det ju ske i högre Ja. Oh. Om det blir straffskärpning. Inte direkt. <laughs> Och så det, det är väldigt ofåligt faktiskt. Ja, jag vet ja, inte. Men alltså. det, det, ja, det skulle inte finnas mm. något argument för kommunledningen att och inte göra en civilrättslig. Så. Ja, det är, väl därför, kanske, då. ja alltså, det är ju väldigt speciellt. Alltså. Ja. Mm. Hur många år fick han? Han fick väl ett och ett halvt då ah, okay. mm. Så jävla blodigt ändå med tanke på de summor mm. det troligtvis rör sig om. Ja. Men som sagt det är ju märkligt det här verkar som att man ska sätta hela kommunen alltså. Ja det får vi fan hoppas. Ja nästan ja, i alla fall. Ja. Och inte bara den kommunen. Nej. Vi har fler kommuner i det här landet. Ja. Och jag har väldigt svårt att tro att någon av dem är fläktfri. Mm. Än i närheten av fläktfri. Ja. Men så är jag konspirationsteoretiker också. Så. Hur många kvitton har man sparat på? Ja i den branschen så spar man ju på alla kvitton och alla hållhakar. Det är ju inget bra att man inte har kvar dem sen. Och... Ja, annars är man ju total idiot. Mm. De, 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 de spelar man på den här nivån så förstår man väl hur spelet fungerar. Och då man ja man, giss, man kan ju gissa andra, på det alltså. Ja. ja det är ju så. I alla fall. Det, ja det, det mm. jag tror jag Man borde förstå det i alla fall att man spar på. Och, och därför vet man också det här med vad Wallenberg arkivet innehåller för någonting. Och varför inte folk tittar där hur som helst. <laughs> ja du. <här> ja. Mm. Mm. ja det finns några arkiv jag verkligen Jag, såg, jag såg att de började hålla på med det här. Kommer du ja. ihåg att jag visade för länge, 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 länge sedan. Och så där med Gick i, i Stuttgart. Mm. Ja, ja visst. Ja. Nürnberg där. Mm. Uh, och, och... Jag har ju berättat för dig någon gång att bland de här böckerna som finns på den här Profit of Life-sidan då, så mm. finns det ju en som innehåller bland annat vad Sveriges roll, alltså svenska legationen i, ja, Berlin men den var ju liksom fanns, i, fanns liksom lite överallt där på slutet men och de ägnade sig åt alla möjliga vidlyftiga gärningar och handlingar. Alltså den typ eh, Nej, gjorde inbrott på olika ställen där det fanns arkivmaterial. Ja. Ja. Ja, det fanns ett Franz jäger Ja men exakt. Alltså. <laughs> <laughs> oh, fan. Ah, ja, hur ja. ja. Ah. Ja ah, du ser ja, det. Så det, det. det går långt tillbaks där. Ja. Ja det men gör ju det. om du gör det så måste du upp till ytan. Ja faktiskt. Jag ska du bli av med något så gäller det att få med rötterna. Men det, är mm. det, det förstår jag faktiskt. Ja. Faktiskt. Det, det är lite speciellt alltså. Ja. Mm. Ja. Och ja jag vet inte hur. Man undrar blir det något kvar av någonting överhuvudtaget alltså? Det är nästan... Ja, rågarna, alltså, ja men lite struktur blir väl kvar. Men ja, många av människorna som ingått i strukturen, de är nog där. Mm. Men det här måste ju ha sin rättsliga gång, eller vad vi ska kalla det för då. Ja. I det här. Och det måste ju spelas ut. Och det ska mm. helst spelas efter regler som alla kan ha ja. om. Annars har vi det tredje och... kriget. Jag är inte riktigt säker på en sak, hörru. Jag saknar några stycken. I alla mina delningar om Skifu här. Jättekonstigt. Oh. Okay. Mm. Ja. Okej. Det är väldigt märkligt sådär. Det kanske inte är meningen att vi ska tala om det. Är de, är de så skitnödiga på Sundsvalls kommun alltså? Syn för dem. Ja. Oh. Ja, ja. Men om vi inte kunde räkna ut det alltså. Mm. Själva. Att det handlar om alla Klemins kvitton som han har. Hur ska man få användning av dem egentligen och visa hur många som har tagit. Hur många andra metoder kan man hitta på? Det gäller ju att få in bevisen i det juridiska systemet men det är ju mm. en större idé att få in dem där innan det juridiska systemet. Han kan ju inte väcka talan från sin, sitt håll till exempel. Nej. Det blir ju svårt. Ja det blir jävligt svårt. Mm. Utan det blir kommunen som blir tvungen att göra det. Mm. Och därmed så att säga bevisa ja, sin eh, handel och vandel. Mm. <laughs> det är lite trumpvåning på det här helt enkelt. Ja det är exakt samma metod. Ja, liksom. och, och, det, och det är ju liksom, vad ska man säga egentligen, det är ju liksom skrattretande nästan. Hur likt, det är samma metodval hela tiden. och och så vidare. och så vidare. Ja, Men samtidigt, hur många sätt finns det? då? Nej, det finns det ju så, bara så ett så sätt. Det, där, det går det. ju inte annars. Alltså. Och det är ju jävligt bra, för då kanske folk bara ser det till slut när det kommer gång på gång mm. på gång. Så kan det till slut kanske fler bara se det. Alltså de folkvalda i det här läget när klimin får mer än vad åklagaren yrkat på och sen mm. stämmer inte kommunen honom. Ja, om de inte gör det då. Hur ser det de ut? I vanliga fall har de aldrig gjort det. Nej, mm. det hade de inte gjort. Men nej, nu är det ju upplagt så. Mm. Faktiskt. Det Och... vill bara hoppas att alla våra folkvårdiga politiker har ordning på sina kvitton. Ja, kanske sitt kontoutdrag framför allt i det här fallet. Och är det så de undrar var deras telefoner har varit så finns det säkert folk som mm. kan tala om mm. det för Alltså tingsrätten skiter i och om Klemin påstår att Sundsvall har varit medvetna om det eller inte. Det handlar om hans handlingar och om mm. han har tillskansat sig ja, tillgångar på orättmätigt vis. Alltså. Och... Och det, tycker jag, det, det tycker jag, håller jag med rätten helt ja. Ja. Och, och Ja, vad ska man säga. Det, det är de så andra som de att... inte tar hänsyn till, det, om det får vi ta hänsyn till. det Precis. Alltså, och då stäm, när de stämmer, alltså då, då har alltså Klemin möjlighet att försvara sig i det här. Mm. Och då lägger han ju över bollen i knät på de som har tagit emot mutorna. Självklart. Ja. Varför skulle han...? Det, det är alltså kommuntjänstemännen nu, de här förtroendevalda, som mm. drar bort möjligheten att söka alltså, ett rättsligt utfall för att få tillbaka pengarna. då. då. Mm. Mm. Och, och Det beror på att de har tagit pengar i det, det här. Mm. Och det är det som ska fram alltså. Mm. Så är det nog och, och, och Man får väl eh, nästan säga att eh, Bodil kom säkert billigt undan i de här sammanhangen alltså. Tyvärr. Jag hoppas på, ja. Eller ja tyvärr, tyvärr. Det, det, men alltså... det beror ju på vad hon har gjort naturligtvis. Naturligtvis alltså. Ja. Det hade det. Ja. Mm. Ja, trevligt de alla hade gjort så pass lite så det inte behövde bli några större på. Ja, det kan, det, kan, det, kan man, det kan man säga. Det kan man säga. Absolut. Alltså. Ja, det är fantastiskt. Det är det. Vilka tider. Ja, det Måste jag säga. Det, och det är konstigt att det går samtidigt också med de här metodval, eller juridiska metodvalen alltså. Mm. Eller rättsliga processuella metodvalen alltså. Det, det är, det är också... nästan att någon försöker visa någonting med det mm. också. Precis alltså. Ja. Man får nästan intrycket att så här korrumperat kan det bli på så här små ställen. som De här jävlarna de kan korrumpera hela... ja planeter om det är så man inte passar sig. Så. Ja. ja, det här ser jag lite längre ner. Du har en artikel från DN här efter kritik mot advokatröttan. Nu tar flera åtgärder. Det är nog samma dom tror jag som har uppe. Mm. Och här ser hon ännu mer ledsen ut. Ja. <laughs> hon ser ut som om hon sålt smör. och mm. tappat pengarna. Mm. Det, jag. Ja. Mm. Ja, är ja. Ja, bildsättningen. Ja. Och USA ska få tillgång till svenska militärbaser. Ja, det är klart de ska. I Svenska Dagbladet. Och sen har vi båten eh, Iowa på bild mm. som skjuter med. Ja, jag vet inte om de skjuter alla samtidigt. Men det, ja. ja, det ser nästan så ut. <laughs> ja, de ja, fyra av rejält med kanoner där det Ja, ja, men, men texten där är lite speciell alltså. Mm. På den där. För det står så här alltså. Det här med... ja, Klarar hon en missilträff? Liksom och ja. så vidare. Och om de kommer igenom då... Är den här gamla båten bra mot de mm. nya missilerna? Ja, men till exempel... Ja, precis. Ja, Missilutvecklingen har ju... Det har hänt en del på den fronten. Mm. Här... Ja, det, står, det står så här alltså... Den... Näst sista meningen där, alltså det är ju jättekonstigt. Andra, eller sista... Alltså, äh, äh, antar man att han kommer igenom då de här försvars, äh, äh, funktionerna som då... Som då som äh, så... Ja. Äh, men, äh, men de här moderna anti... Eller luftvärns... Äh, Kanonerna då, då liksom som, hon inte, som man inte kommer ihåg namnet på. Ja. Jag vet inte, konstigt. Ja, och sen sista meningen också så han, han säger att han vet att de här båtarna då är ju supertjocka jämfört med mm. mm. det nybyggda boten Ja. Mm. Men i SS, yes, sen är det väl också det där. Det, ja. Det där får du tänka på att hålla om för mig, för det är militär det kan ja. Hela vägen. Jag, kan jag tycker det är jättekonstigt ta... det där. Varför? Jag tycker jag ändå får, jag får den här känslan om att världens mest sålda luftvärnskanon. Mm. Mm. Ja, det. Mm. det är den du då efter? Ja, som de inte kommer ihåg namnet på. <laughs> Vilket är vanligt när man folk som är intresserade och det är världens mest sålda. Alltså det är, det är, lite, skul, det är lite... Det mm. kan ja. man säga. Det, det där känns inte riktigt klockrent alltså. Nej. Uh, uh. Det är inte troligt att någon som är så intresserad inte kan det namnet. <laughs> ja. <laughs> ja. ja, men det är, det är lite konstigt. Tycker du inte det? ja, ja Faktiskt mm. alltså. Absolut. Jaha åtta åringar i puberteten i östrogenhavet, det behöver vi inte bry oss om det har vi pratat om så mycket nu. Är är. Och Erdogan eh, skojar till det. Det är det enda man kan säga, det är la like, experterna i förbryllade, de fattar ingenting. Nej, men... Mm. Ja men så. Ja, ja som sagt fantastiskt. Ja, men jag tycker att nu höll du på att missa det roligaste. Jag skrattade ju fan så jag tjöt igår när jag läste det. Jag går ut och säger att Hamas är ingen terrorist. Ja, ja, ja. Men med frihet så jag Men ni är med som PKK i Sverige. Och, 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 och där vill jag, ha, ta, jag vill ta till som en anteckning där. Att, och, och det fattas ju bara att Sverige skulle uttala sig i det. Alltså... för de så gör de det nog inte, <går> <denna> om <skickor. går> Man kan säga så att det, är en, det är en hyfsad provokation, alltså. I mm. Sverige. Ja, det kan man säga. Mm. säga. Ja, Fy ja. Jag trodde aldrig jag skulle vilja det här. Det gör jag. Jag <går> är gravallvarlig, alltså. Vilken jävla maskhållning. kan man säga. Då? Man kan. Ja. Det Ja. nog en jävla intressant människa. Att sitta och ja. på Ja, det måste jag säga. Alltså, fan. Och Som sagt, frågan är om inte han var med redan på den tiden när man sköt ner den där ryska kärran. Och, och frågan om, om inte han och Putin, så att säga, Ja. Arrangera det, det, liksom sådär alltså. Ja. Det ska man fan Va? inte göra. Ah, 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 det ska ja. man inte göra alltså. Och shit då sket man. Då, då, då erkänner jag att då sket jag bort med duktiga tag där bort. vid den tiden. Mm, ja alltså. det kunde man inte tänka sig alltså, att det var så på den tiden. Nej nej, nej, nej det var fan helt ja. omöjligt alltså. Men det kan man tänka sig då. Ja. Jag skulle ja, väl kanske där. bilderna på det där med Isis och Bilal Erdogan. Då... Borde jag väl kanske börja. Borde jag, grejer, borde jag, men klart, ja. alltså, Du reagerar ju borde. Ja, och och, och pallar, pallar med pengar liksom. In i Italien av mm. alla jävla ställen också. <laughs> Fan vad dumt alltså. Så här efteråt. Alltså, alltså, ja. Malta-registrerade tankfartyg. Ja, ja men ju. Mm. <laughs> Ja, det är, det är med det som är, med livet i stort. Det levs framlänges och förstås bort ja, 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 det är ju det. Du ju är aldrig... längre tid du får till någonting som händer. Desto klarare kan du se det. det hänt visst, stort. visst, Men, visst. Det är visst. bara så. Absolut. Ingen snack om den saken. Alltså. Ja, och där, därför behöver man heller inte piska sig här för att man inte fattade allting med en gång. Innan. Nej, men alltså, det, det, en del grejer tycker man ju. Helvete, satan. Det är man inte det, men det där, är sant liksom. När man tycker det Så du bara att acceptera. Ja, men tydligen oh. så var det ju inte så. Jag förstod ju inte bättre än ändå. Ja, man kunde ju det... engagera engagerat sig lite mer. tydligen Det var ju problem, men det är inget konstigt med den saken. Iallafall. Men men alltså, det är som det är. Man får göra om och göra rätt och göra bättre. Det är bara så. Ja, Vet du vad som var det roligaste ja. med det här myset? Ja. Det var att Du var så jävla sur när började, nu är du glad. Ja, det är. men det är så det <laughs> brukar det vara. <laughs> ja, jag brukar inte vara det. var dag var jag fruktansvärt sig när vi säga. Men jag är alltid glad när jag är glad. Ja, ja. Och då tänker jag att jag klarar ett till utan att göra bort <laughs> Ja, bra. <laughs> Kära vänner, med det kloka uttalandet så... Ja så får vi nog ja. tillönska härskapet en fantastisk trevlig helg och eh, vi ser fram emot ja. nästa vecka. Ja. Och, för vet ni vad? Vad det är för vecka då? Vad händer då? Det händer mer saker än vad det hände den här veckan. Så är det. Helt mm. jävla garanterat. Mm. Mm. Ja, som sagt. Tack ska ni ha allihop. Ja, ni är fantastiska och eh, jag och hon är glada och tacksamma att få göra det här tillsammans med er. Så önskar vi er en trevlig helg. Tjingling!